Hej, hej. God morgon. Tack för att gå upp med dig. Det var deiligt att sitta. Det var AHO och undertöka för att det var hela rasten i det. Vi ska lukka se några år och några färre gånger och formellt sätta. Och en sån och störst folkarei har alla borgare avskan av samhället. Men reglan att folkarei eier fauna och något samma kvosse fjällbrott och grejer. Jo flere sjonerhått slipper fra mat, dess bedre være politiske og samfunnsmessige avgjørende og utslitende. Førjer gerast allsamt fjellbrøttere, begge det røver om mentan, atrona og etnisitet. Og dette setter nødja treitur til okra samfunnet. Og krever skiltet til at endurskoa samfunnsskipaner for å trytja utlandborgaren lotøke i folkareinen. Målet eier av vera er politiske avgjører omboa samfunnet så vel som gjørlott. Men medan stort større fjellbrøttene rykar og samfunnet, har vi framvis avbjørninger vi ojavnstøve mittlen Kina. Og i det førska samfunnet og skaikla demografiskt. Støvene framvist han av kvinner vi ødlom bakgrunden har månande verre fortsetter enn menn at lotaka i politikken. Det mestjer at unga kvinner har uluttla averskan av samfunnsmenningene, og de kanskje har trobult vi å kjenne seg heima her. Og det særlig til unge kvinner som har ringar fortsetter. Unga kvinner oppbyrere av lønton og olønton arbeidsoppgaven. Unga kvinner får stor fudgerlig smeit, ta der få bøtt. Og grav nok husarhalt vi og forsyrgjere, og det oftast anlige mammer som en ser utsetter samfunnsbolker. Jeg kjenner meg vel etter og i myndene. For 20 pluss år siden var jeg en som får av landet at nemma mer utbygging. Og min utbyggingerlige drømmer kunne ikke røkkes til hele landet. Og jeg har heller ikke fantasi av færre æresten igjen til Kjeppmannhavner, det her langt hei familie og vindfolk. Etter Loknan Lester og nøkker utenlands oppgjalt var det en serie spennende starv som gjør det at de vendte hjemme. Men etter nøkker år måtte vi ganga at horen til utland enn ikke var mett av. Og det var bare tilvilden og gjør det at jeg ikke enda som en av teimen i flotte og var borster. Første ferie for var det bare vanlige ungdomsens utlangsål, men ferie var det avgjørt vekkene en kjensle av at her passer jeg ikke inn. Det var ikke ordentlig mot sted ta. Og i det ferie har jeg syntes nærmere om hva støven og i det skildrast at unga kvinner som fernar av landet velger førjer fra, så de kjenner av seg at aggressivbundne samfunnet romer dem ikke. Så hetta verleidjon har en bra fanges tørv og atiligogon, så at du romer ødlån av hessen kletten. Og det har ikke råd å missa ungdommen, hverst menn eller kvinner. Takk for det, Olva, gjør så vel og stor vågjere. Takk for meg. Takk for det, Hatla Nolse Poulsen, forskvinna og jaunstøve nevntene. Ja, jeg får eisne å si at dere er velkommen til disse rastevnene om fraflytting og Kina. Og vi får at sette fokus på denne problematikken vi at dere unge til flytte av landet noen vil missa 15 kvann av hver årgenge, og til særlig kvinnerne som vi missa, og i en periode i ødelen forhånd, pluss at vi har et kvinne underskott. Hva gjør vi henta problematikken? Kunne vi gjøre noe i hverhøver? Og hva viser tølene eksakt? Vi får få noen gode år fra landstyrsmannen og jaunstøvmalen. Vi får få et opplegg fra en hackfrøynge. Vi får ta seg vi tver unge kvinner som omheter her vi flytta av landet noen, hva du drever og hva du stitcher kanskje ur førjønleisene. Og så får vi eisene at det var et kjærk og midtelen til som skulle bestemme hva det som skal gjøres til i okkara gode politikere. Så hjertelig velkommen til disse her rastøvnene. Hun ender klokken 12, og tid få kaffe klokken 11. Så vidt det er jævlig godt da man sitter her, at man vet når man får kaffe. 11. Nei, 12. Hæ? Klokken 12. Nå, så skreft du munnen på bordet. Ja, klokken 12. Ja, til så ikke det her bare. Yes. Jeg har ikke kaffe i morgen til tog. Og så skal jeg si at tiltaket vil strømt, så at folk ut i landet og særlig utenlands eisene kunne fylle vi, så eisene velkommen til tikkere. Minnes til færtelefoner, tjekka om det av ljålest.
så halte jeg at vi tfæra i gongt. Jeg får gjøre landstyrsmannen og Janstøvmalen året. Gjør så vel, Erik Jakstove. Først må jeg mikrofon bare. Ja, takk for det. God morgen, allesammel. Takk at jeg var bøyen at si noen fa år i morgen om etter store evne. Vi kjenner alle neggfolk som ferden av landet og ikke kommet natt. Men det kommer nesten ikke fire at søvner tjattamon lykka. Fraflytting, Kien og Janstøva ikke bare politiske spurningar, men spurningar om møveløygar, trivna, menning, ja, samfunnet i alt. Ja, og fremtidene, tjåken ætlun. Til at ung folk fer ut i heim, at nemma seg utbyggving og togjerskøy en styrke for okra samfunnet. Det en gava som vi skulle feknast og doa nekk betre at virusmeta. Vi skulle jo standa vid opp noen ørmån og sia, kom i heimater, tid, gå og folk, her plass for tikkon, her plass for tikkare utbyggving, tikkara uiblåstre og tikkara hoskotton. Men det ser ikke ut som at vi gjør okkur nøgåan nøgmek vi hesson. Tog må vi den større mån vise okkara fjallbrøtt og unga at her godt av vera. Ikke minst tar det snur seg om yngre kvinner som i større mån enn menn færre av landen. Vi må komme her til at vi høyra tar rødt, her vid vira tar innskjer og virusmeta torra uikast som vi faktisk holdt bøkstavelig ikke kunne liva utan. Vi vet at det ikke nekka anstakt eller anfalt svær og pa akkurat hvor folk ikke flytter hjem. Akkurst kunne vi samarbeide ved Underland, og akkurst ikke. Det ikke bare bostadsvirskifte, bare arbeidsmarknader, eller bare prisene i handelen. Men en sammansett årsøk av ødlånhesen og nekv av træt. Just det gjør tjætje og det så vi kommer til. Ofta vi benchen for å tåse om kvinnerettende. Til dømes hava journalister og nekva ånder nastan utan undantak tørv av at minna av at jaunstøvmal de snikka seg altså øysene og menn. Øynekvar som bare hever arbeid et lydesynder ved jaunstøvmalen var et hinveien at det pura sjålsagt at kvinnerettende og mansrettende henga euløyselige saman. Til jaunstøvmal sama kvært kini avurska atlar veier. Det som godt for Marsanno ofta bøgnløyes og onkendøy bøgnløyes øysene godt for Paul og øvet. Og ofta jaunstøvmal tjattnen og løsnen og på avbjørngar som heva vi kinn at gjøre. Øysene tog det godt at hesebeie, kinn og fraflytting og jar og det være vidgjørt så utøtselige sammen. Som landstyrsmøver Janstøvmalen jeg glad for det at Janstøvnevnden har samlokken til dette tiltaket. Det gjør dere høve at høre nødsjønner meg og at halda fast i tøymon evnen som krever støv og tjekk. Til vi som har som alle hente vita at det i stora mån pastor av bolen og i avbjørnst. At vi i alt og luttland mån vidtjera hese spurningar. Vi tar røttene, vi tar serføringene, flere tikkene sitter her. Tid hava sagt okkon hva skal til, ja, i større mån, og vi politikere hava vi først, og vi først ikke då at lusta. Vi hava til dømes i morgen enn 30 år haft jaunstøvlåna, hun fra 1994, og for favon Aron Søyan finner vi endelig en jaunstøv og skrivstøv. Det godt, og et urslit av jaunstøv og skrivstøvene just hesen dæveren omframt så øyelig nekvanna. Vi vita at utan professionellt jaunstøvarbeid og utan bøgnløyes atøk og inntriv, så hender ikke nekv. Ja, for ikke at sia ønsk. Det sutja vi i okkara grannaland, altså at det hjelper at gjøre en innsats. Det jo de som hamsmørstere i jaunstøv. Tog hava vi i samgångene sett okkom fire at jaunstøvloven skal dagførast, så løs at det flere utøkelig ampo av fremja jaunstøv. Arbeidet rikvismykje og vi gjørst i stion, men malet at vi skulle hava en lov som krever av okkon øtlån at vi arbeider med vurst og virke vi jaunstøvmalen.
Og en parstra tar man atøkon som skulle til og som samgångan langt arbeider vi å finne i felags atøknon saman om Janstov. I halte fall der ligger ute til de som ikke har seg. Og i som fall der noen har arbeider noen har landstorsførsene grøtt fra kvarjon og utøtselige malen de arbeider vi, etla færre at arbeider vi, og hvert vi kommande av just tarra målsøksen. At det grunnt at han verleika at Janstov-mal tverrgengande mal som vi kommande atlastane her Kien ferast, og det merker jo atlastane og atlon økjen. Janstov-mal ikke ansteklingamal, det jo ikke privat, men en spurninger om felags samfellagslig atøk, forståelse og framtrådt. Som sagt, så vet vi og ser større mån hva skal til, og vi øysene enn klokere i det. Så spurningen nå heldur, hvordan løser vi dette sammen? Det gleder jeg meg til at høre mer om, gå av rasten og tid ødel, og takk for at jeg var bøyen, og takk for at jeg øysene fikk året i morgen. Takk for det. Ja, vi sier en stor takk for det. Eirik og Jakobstove, landstyrs med i Janstøvemalen, mittelen annet. Og så det det, hvordan sudja hagtølene ut vi vujkjant i okkara unge falkon som flytta av landet og hvordan det vi kvinnen, og hvordan det vi mannen. Damen som stender her, hun vet alt om det. Hun Erla Torsteinsson, og hun hagfrøyinger og hagstovene. Vi gleder oss å høre opplegget til dere, Erla, gjør så vel. Takk. Ja, god morgen. Jeg heter Erla, og jeg har arbeidet av folkehagtølen av Hagstående, og jeg at fortelle jeg synder om noen hagtøls, om flytting og utbyggingarstøy, eller ikke utbyggingarstøy, men hver utbyggingar utsetter hava låtje og annet. Ja, vi börjar vi har hittat ett hesar mynden här som visar flytting till färja och ur färjan så igen 2020 för de som har bostäder tillknutna. För jag säger de som har bostäder tillknutna så det de som har andra kvar bo i färjan hälften av lövnon eller i tjej av 20 sammanhängande aron. Det mest så för hesetölne att tar vi välja att visa flyttingar för de som har bostäder tillknutna så det så täljer vi inte till vi som bara och i färjan stittret tojarskoj. Ja, så händamenten tar gröna stabbaner visa flytting till färja för först år och tar reje stabbaner visa flytting ur färjan medan den kvida linjen visar nettoflyttingarna som månaden i mitten till och fraflytting. Tar vi stabbaner nog så immerstyrt till stöttar. Og det så kjent det tog at nøkker kunne være nek som flyttet til førja, og andre det færre som flyttet til førja, og det samme galt for fraflytting. Og en større parster av tøymen som, eller en større parster av flytting noen mittelen de som færre av landet noen i Lestrarørenden, og så 17,8 til førja, da det har noen som utbygging utenlands. Tar arkenger som de kommer fra, altså tar det før i arkenger, tar kommer være rettelig imestgjør til støtter, tog at det rimes hvordan jeg bøttene født for en arkenger, ganske særlig i 90 og vi da vet at akkurat var det ganske oppe mot 1000 bøtten født, her som da så nøkker 17 var ganske 600 bøtten født, så taler jeg tøymen som flyter av landet noen, til at de i første 20 noen, kan variera nok snakk alt etter hver en før argengen til ur. Og en mynd som hentan teger nemlig ikke ordentlig hatt for tog. Altså hun viser dere ikke hvordan nekva flytingar i immun til hver en før argeng. Det virkelig en større fraflytting som fører fram, eller det talig av flytting og bare hagre tog at argengen var større. Så til dømes kan man sutja for 2012 at han var tilflytingen, den grønne stabben, han minne enn den reie stabben, og vi tar til en negativ nettoflytting. Men hvis det såleis at de som flyttet av landet i 2012 kommer fra en større argenge,
og at de som flyttet til Førja i 2012, at nekva at de kommer fra en mindre arkenge, føyearkenge. Så kan det være en individlejande for hvis man vill skilja med bedre hvordan arkengen oppfører seg imot flyting. Og tog vill jag vite, ja, och tog är det ganska, ja, tog vill jag gärna hitta efter flyttingen imot till kvann føyearkeng. Och det är så här vi kommer vi en nomad som vi kallar för bofäste. Och bofäste lyser hur stor parster av en arkenge framvägs bosittande i Førjon och i att han har en bestämd alder. Så det som vi gör är att vi väljer vi fylger personen som är född samma år från en avvisen alder. Vi kan säga att det från det i 18 år. Och så fylger vi i åren 18 år hur stor parster av akkurat folken som bor i Førjon till det var i 18 är det en bosittande i Førjon i åren 18 år. Så vi kan ta ett döme för det som är född i 1904. Här börjar vi via hitta efter ödlon som är född i 1904 och bo i Førjon till det var 18 år. Det är så utgangspunktet eller utgangspopulationen. Så hittar vi efter att det var 19. Hvordan jag bor så i Førjon ta? Jo, ta ser man cirka 55%. Så 5% är inte bosittande i Førjon ta. Efter är det efter färre. Och så minkar det så att det som kommer upp till 26-20 år alder så är det bara om 35% av de som upprunalega bor i Førjon till det var i 18 som en byggva i Førjon. Så gånger togen och så ser man att parsteren av de som en byggva i Førjon växer efter. Det är så att de börjar flytta efter till Førja. Och att det är närskast fjörde aron tar kommer parsten av de som byggva i Førjon upp av 40% och länder sin det här point. Så ser det ut att hända att det står att han har det. Så ta hessen arkengren från 1904 kom upp i fjörden var 40% av de som var bosittande i Førjon hade varit 18 en bosittande i Førjon. Det vill säga att det är 20% som inte är bosittande i Førjon. Tack. Ett la 50 kvar som inte är bosittande i Førjon. Vi ser så att några arkenger att träd för 45, 50 och 55. Så kan man bara via söka hese för arkengener söka att det är ett mönster som tecknar sig. Och att det i mitten det är flest borster av Førjon arkenge så är det mitten 30 och 40% som är borster. Och som Arne så gänga och det flyttar hematter så ser det ut till att parsten av de som är åter i Førjon att det kommer upp i 30 är om 40%. En liten bröjning så hänt vi tog in ser man att linjerna tar färdas inte fyr uppåt av sig 40% och det är så tog jag folk flytta ganska som det fyr hematter tar yngre arkenger än tar äldre. Så för att ta samman om hetta så så är det om 40% av en arkenger som är borster ur Førjon till det är i mitt i 20. Hälften av dem hvis man målar i bröjon pensel så flyter att till Førja. Det vill säga 50 kvar vid verande utanlands och tandbrödingen som är händig och tog att det ganska flytas inte fyra hemmat. Så det vill säga att det är en öliga större parster av ungdom i åldern 20 till ganska 35 år som är borster ur förska samfällan och i åldern och är inte vi till att mynta att det förska samfällan till åren. Så kan man så spyrja är det nek som flyttar ur Førjon, är det nek som flyttar hemmater, eller hur kan vi samarbeta vid oss kanske omkring grannland? Och här har Hagstaden i Osland gjort så med tull, till dömes för arkenger med vist i åren. Och hvis vi hittar efter de osländska bofästnen så är det helt övervisum än i Førjon. Här är det nek färre folk som flyttar ur Oslandet till det i 20. Och av timon som flyttar så är det få som vänder åter till Oslands. Och det som man så ösne ser kanske inte så tydligt akkurat hesar myndene till det att och det är också avhåverst för Osland akkurat till att tar äldre arkenger ända av 45% som är åter bosittande i Førjon till att de kommer upp i 34. Men tar yngre arkenger är ganska mer närmare 50% som är åter i Førjon.
ja, i Island, men ta de blev äldre. Ja, så för att ta sig man omta isländska bofäste så det färre som färra ur Island än det färre ur Färjön. Och bofäste i Island Batna, alltså här som där för kanske luktas att inte mera tar äldre argentin Lucas Martin förske att det 5% som efter ett åter i Island det hade ju 30 för någon. Så det ja här som där så manglar 50 kvar en argentin så manglar det kanske bara 20 kvar en argentin för det yngre argentin. Ja. Vi tar ästna finner tøl ur Alande, og her har så kost alt data vi da finner fra Taimon, det som avmarska akkurat til data som de har. Men det gjør en homing av hvordan bofest i Alande ser ut, og det er logisk kanskje ikke mer til førska, her som da 34% eller ja, her er borster ur Alande, det er 4,5 av 20. Och så flyttar de hemater, men det är kanske inte lika nek som flyttar efter till Alland som det flyttar till Förja. Och det enda vi är vara uppe i omlai 70% och ganska 45% som är efter i Allandet att det är uppe i 30. Så och i Allandet är det inte färre som färra i mån till Förjon. Och där kan man så lycka vi med att det är ganska högast att det är nog så avmarska utbyggningar möjligheter i Allandet. Och som tog en gång så är det ganska 4 kvar som är verande utomlands ur Allandet. Här som i Färjön ganska missa 50 kvar. Så här ser man ta förska och det isländska bofäste vid Sunnera kvarnöron. Och här som kanske den största månaden som fäller är att i Färjön är det så stora parter av Taimon i mellan 20 och 35 år som är borster ur Färjön och Taimon. Och det är det inte i Island på samma måte i Vröv. Och för i Alland har logiskt det ganska inte mer att förska. Ja, men och det som man så kan ta vi ser samarbeten är att ja, så bäge för Åland och Island är det färre i mån till i Färjön som vänder åter till Islands att det har varit utomlands. Så sammanbor vi tejpa i London så är det faktiskt nog så nekv att omlai helten vänder åter till Färjö att han har locknan eller att han har varit utomlands i några år. Och gosse ser bofest så ut har vi delat upp efter Kina. Här har vi ösen tidigt där fyra som argentinor, fors, 5 fors och 5 och 5. Här som heter för de som är födda i Jandro fors. Den lilla farvälinjan är kvinnor och den ljusa blå är män. Här ser man en också större mån utan man ja offra Achan och upp till en ja i 20 faktiskt att det är fler kvinnor väck ur Färjön än män är det. Och att kvinnorna är färre ur Färjön än män färre. Så att det kom upp i 30 så är det faktiskt övrigt en natoj. Att det är fler kvinnor efter i Färjön. Att de som var upprunnade i Färjön hade varit Achan. Och som tog en gång och kom upp i 40 så narskas de bäge kvinnor och män omlade de 40% som är efter i Färjön. I mån till de som var i Färjön hade varit Achan. För argäng 1945 är det ett väl större glopp i mitten hur större parter kvinnor och mannen är borster ur Färjön i 20 och 30. Här är det faktiskt i flest kvinnor är borster är det omlai hälften av argängen av till argängen 45 som är borster ur Färjön. Och som tog en gång så flyttade där hemater och kvinnorna kommer så närskast 40%. Men det är ganska mer 45% av männen som kommer att det. För i arken kolfems, logiska ösne, här är tog jag säger en blöja sin stittre, tog jag vet heter det blöja nog 35 år. Men det är det samma mönster vi kvinnor färra för och omlai hälften av arken från 1905. Här är omlai hälften av kvinnor borster mitt i 20. Här som då ganska mer är 70% av männen som är borster. Och som tog en gång så ser man att
ta narskast upp mot de 40% som etter i førjen til at de kom opp i 30. Det var så avhåverst at følger vi jo i hvordan det for å være om noen år, da vi sørger mer av hessen argengen. Og for i argengen 1955 så er vi da vi ikke så negv enn til å være 30 i år. Men etter her på 30% av kvinnerne og 70% av mannen som borster, så dette viser tydelig at det er flere kvinner borster enn urforska samfunnet enn menn i hessen åren. Her er så bare kort atlanske linjer og en graf sammen, så det er ganske rådet, men det viser at det er altså flere kvinner som borster enn menn, da det i 20. Og da de flyttar hjemme der, så det 4 bægetjen, så og i Mial kanskje 50 kvar som mangler av hver en argenge da de kom opp i 30. og narskas 4. Og hva gjør dette så vi kjensbudget i førjen? Vi vet at det et underskott av kvinnerne mot til menn i førjen, og hvis vi bare hittar etter tøymon som har bostad tilknyttet, så det 1600 flere menn enn kvinner samlet for alle aldrar og for alle de som bostad i førjen. Men alla en triinger av to måneder kommer ta i folk mellom 20 og 35 år. Det vil si at det 122 menn for hver 100 kvinner i førjen, ta vi der i 20 og ja, selv i 20. Ja, så så de unge generelt øya i stora mån borster og førska samfunnet om 40% samla. Men da man skifter ut av kyn, så det altså i særlig stora mån kvinner som borster ur det førska samfunnet og i alderen fra 20 til ganske 35 år. Og ikke vidt til å mynda samfunnet på samme måte som det kunde hvis det var i førjen. De fleste som færres det færre i Lestrarørendon, og hva det så som de leser og har noen som utbygging innan. Hakstående finner jeg samstarve lev i Danmarks statistikk, så er det at vi sutja utbyggingar til uteseton som de har noen som i Danmark. Tølene viser så at i mån til hvis man hikker etter øtland tøymon som nærkant har finnet bostad tilknyttet medan de bor i førjen, så det nå om 12 000 folk som bygger utenlands og har bostad tilknyttet. Det vil si i øtland, ikke bare i Danmark, men utenlands generelt. Av tøymon 12 000 om 8 600 utbyggven i Danmark. Og av tøymon 8 600 det omlai 2 triingar, altså 5 600 folk, som har nå med seg en førleggjevende hakre utbyggving. Det vil si yrkesutbyggving eller hakre enn det. Kjensbudget av tøymon altså alle 26% kvinner og 34% menn. Av tøymon vi hakre førleggjevende utbyggving, så det en triinger av tøymon som utbyggving innan helse- og omsorgene rødje. Det svarer til 1600 folk som har utbyggving innan helse- og omsorgene rødje. Det til dømes nomsfrøyngar, helserøktere, helsehjelpere, laknar, sjukrøkterfrøyngar, gjeramøver og annet. 2 triingar av tøymon som har noms utbygging innenfor helse- og omsorgen yngre enn 50 år, og det flest kvinner. Det en utbyggingar som folk nemmer seg, og det som de best omtøkte, hvis vi skal ta nærmere brosjur som flest har lese, eller noe med seg, så det utbyggingar innenfor badneansing, laknavisende, eldrerøkt, sjukrarøkt, KT, flytningstjenester, det kan til dømes være skipere og skipsførere og sånne, verskfrøye og løkfrøye. At han har lokna lester, det folk så velger å flytte heimater, og kanskje finne sin arbeidsrøndon og så videre, så det omlai helten av tøymon som førre, som opprunnelige bo i førjen til at de var i Atsjan, som vende atter til førje av Bygva.
Ta det ganska flera tajmon som långt har finns familje och barn och en bostad och ganska ett land och ha ett arbete att passa. Man kan ju säga att det är mer bunden att det kommer hem efter till att bjöa samhällsnormen av än det var att du är i tjonen att det var mer ung och leis. Så för att ta samman om så är det 40% av fältene i färgen som är borster ur färgen til de er i tjonen og oppe i 30. Av taimon er det mellom 40-30% kvinner som er borster og 30% menn. Som tog en ganger, og de kommer opp i 30 og narskas 4, så er det 50 kvar som blir verande utenlands. De er det ikke vidt til at mynda samfunnet tar mån til kunde, og det er ganske særlige kvinner som ikke er vidt til det, til at det er flere kvinner som er borster. Og ta det så flytta heimater, så er det ganske ikke lycka fri och frälst att bjöa samhällsnormen av som det hade varit hvis det var ju förrän hade det varit yngre. Det var det från mig. Jag kan lycka nämna att vi har en av hemmasynne har vi gjort det möjligt hvis man vill söka bofäste för sin egna argäng och från en bestämd ålder så kan man få in här att pröva det. Tack för det. Takk for Erla. Jeg vet om dere hører en spurning til Erla, så jeg bare kører hånden opp. Var det dere som gjerne ville forfølge senteret? Ja, ja. Ja, bare til at her vi måneden middel 95 og fors og 45. Kan en forklaring ikke være at de som er født i fors, at de ræker seg 28 års alder, på en futjakrepan ræker? Jo. Det er en parsa forklaring, at man kan få en kjenslig av at det går bedre og bedre, altså det kommer kjøttere etter, men at forsargeringen er noe særlig. Ja, akkurat. Det er alltid som man sa i grafen, når det var knappt faktisk et knekk, ja. Ta det räcka 2008. Ja. Ja, är det spurningar? Jag kunde också mer spurt, alltså tar du visst att jag utbyggningar tålne kvart det var som de låse. Ja. Alltså det betyder ju så att föringar som färra nier att de läser faktiskt utbyggningar, var utbyggningar som man egentligen färd i förrän. Ja, nettopp. Alltså här var jorda och sjukraröktarfröje och nomsfröje och allt. Ja, hälsoröktare, hälsohjälpare och så där. Ja. Det är nettopp det. Alltså att en trianker är uppbyggven innanför hälso- och omsorgen. Ja, så i hvert fall flere av de uppbyggingen kan man ta i färgen, alltså sjukraröktarfröje och hälsohjälpare, hälsoröktare. Plus det att heter gosser inte störv som manglar i färgen, alltså. Det är faktiskt en arbetsmän som vi manglar mest. Men det vill säga att man skrev så sånt i färgen att bjöa alla möjliga utbyggningar och det är kanske en avbändning om att det inte är helt nog. Ja. Ett annat sa jag en hånd nej. Ett annat är som brukar huxa om det ser ut som att 50 kvar, vi missar 15 kvar, men det vill säga 40% byggfa så här. I färgen. Och det ser ut som det är bäge kvinnor och män, att det är rymliga jämnt det sociala det som kommer hemmater. Betyder det så att vi kanske inte har en så stor kvinnotropolika som vi har gynnt och helt tog att det kommer nästan lukande kvar efter som männer. Ja, alltså det stora problemet är nog att det är så stora parter kvinnor som är i borster och tar man är framan undan att det kunde vara vitt att mynta samhället och kanske bjöa normen samhället någon av. Och här var såna avskan och kanske ja, göra det bättre till kvinnorna trivas det för.
Men ja, det är rätt att det är ja, i hvert fall logiskt att det är nog så jämnt ja för män och kvinnor att det kommer att det är 40% som är i attre förrän. Hvis man hickar sig inte närmare så ser man att för näkrar arkanger är det inte färre kvinnor som väntar hemma än män. Det är ganska några procent stiamone. Vi tog in kan det så ackumulera sig självande. Så det vi såg ju att en pastor, nog så stor pastor av kins underskott, nej, kvinnlig underskott någon kommer i 17 år än från 20 till 35. Det är ganska i fördalsrussion och så läs. Och det kan heta ösen vara vid till att tunna är lutesinte istället för fler agentur lutesinte färre kvinnor som väntar åter så läggs det att här. Så detta kan också väckna akkumuleras det här alltså här faj tanta lite månader som är att Aimon som kommer åter också väckna. Ja, det gör gossur syndrom ja. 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 Det kan jag säga. Kan du se några onkel så stora troppläsen 50 kvar det kanske onkel vill sagt här ordentligt neck för andra vill det sagt att här är ordentligt lite. Är det jag ska spyrja om hur så stora troppläsen 50 kvar är för förska samhället eller är det Johnny som ska ha transportningen? Ja, det är kanske inte akkurat det som ska mäta om hur stora troppläsen är. Alltså hur neck folk har vi dra att missa i förrjun. Nej, det kan jag köra. Se sån ekvom, men det kan vara att det är något som kan grönas. Jag färg upp till Johnny jag spyrja. Jag satsar på att han häver akkurat skilla gott svärd hos Johnny. Nu fick du en så är knappt lite bara. Ja, Sean, det heter ena vi då området och i buskapar frågan och i halvforsgränningen att heter vi att mäkna fasthålla en större part av ungdomsorganisationen är en tojande uppgave för samhället. Men kanske är det vi missar 15 kvön alltså nu hukte bara förståeligar och det kanske kan jag anbefala öllna för innan hackstona och hitchetter nu hitchet men egna arganger det 45 ja är jag så kör men här är det alltså ta i flott i 2008 så var det 15% som var utanlanda och nu och så 5 år sedan så var det alltså bara 1000 kvar. Men vi har en växande troblogg att en större part en ungdomsorganisation tar en högre uppbyggning. Och i Tamona det tar återlands Danmark typiskt så har vi den erbjudningen. Så jag hade att det vi att investera i för uppbyggningar till kvinnor som jag hade är lösning på så som Island har gjort är en part av lösningen halt giv. Ja, grunden till spyrja Johnny det alltså att han är formad buskaparen så jag kommer inte att spyrja ölltikon så nej var spurningar makra där. Är det några andra spurningar till Erle så ja. Ja, det är sånt och hackt sort men alltså för att lösa en troblökar så man måste sätta spurningen kvui alltså kvui flyttar folk hemmatter och kvui flyttar folk inte hemmatter. Är det hattar eller är det hattar? Så kan man inte då bättre spyrja kvui? Ja, Erla kon tid eisne kanna kvui faktisk lite hemma där. Alltså Hackstone gör vi mest ska se man stövlösning vi visar att visa att vi gör varsfikat och Hackstone visa och på hända madan som jag visste det men till akkurat hatta så ska det nog mer center av analys till eller granskning. Och det gör vi inte av Hackstone men det är helt säkert en ölja nejor spårningar att sätta och att kanna ordentliga ja. Ja. Hur en nästan. Ja, det var ju det är största ärne så det är inte jubla om att folk flyttar hemmater men är det rätt skilt att du säger att vi har faktiskt haft avhållande fraflytting ta i sig ärne ta i folkkataljer vax i färgen och vidare vi var fler som flyttade hemmater än det var som förr till faktiskt bara till att okkar arganger var större än tar som förra steg. Ja, så det skulle vi lycka kanna är inte närre alltså om det är vad ligger ut för ja. Gustav så ja, det kan ha sina avskan alltså. Ja, det skulle vi hitta närre på Hackstone alltså vad är det egentligen som gånger för sig. Vi tar man absolut och töllen som vi ofta har för allt och till. En liten remässing till det att
Det är folk fler attel för så här bötner så han inte bofast alltså så de kommer att träta så det är inte bofast. Nej, bötner är inte. Det är inte bofast. Så och det är relevant mönster för att bötner fler vi föräldrar. Och vad betyder det att de inte har bofäste? Det mest det är inte bofast. Ja. Men det mest bara att det man ser det ofta i förgören att det är till lagre än det som blir kända klasser. Så titta föräldrar flyttar hem tittar på att ni ofta skolskola. Ja. Här var en hånd här uppe. Ja. Hej. Som är det skilja så är det inte så stor grund till att det är så lite utbyggning att folk färra ur land någon är det som en spörsmål om liksom att det är mer samhällsligt eller normen och i samhället någon som ger att kvinnor färra ur land någon. Så hvis det ikke er liksom utbygging som sa eller føla tid at det er en sannlegge altså kvinner at det er en sannlegge at det er mer normen her i førjen som gjør at de flytter ut enn det er utbygging det at ja det er helt något största säga hur normen är här för kvinnor. Ja, det som Hagtölne visar det är gosser som tar nämnde att en tringer har utbyggning innanför hälso- och omsorgen och en bor utomlands. Självt om att det är flera av uppbyggnaden som kan tagas till förrjon så kan det sjön det göra avbänding om att det är akkurat mer än bara uppbyggnaden själv som driver och ja, det kan jag inte säga om i kvann mån det är att det är man letar sig till eller om det är något som man rymmer fra. Och det är vanligt att därför för det kan ska vara åraskifte som kommer ganska inte mer in om man har löt det. Är det vi märkningar? Låt spurningar, det pågår spurningar. Ja, här. Jag också bara kanske få en liten nakröning. Alltså vi bofäste sålda dit till dömes utlänningar från. Men det är också en galdande i öron parametrarna till dömes till kvinnounderskottet som är och andra ting som tid gör upp. Alltså hur så sålda dit utlänningarna från och kunde det. Ja, nettopp. Akkurat hese tølene jeg tog vid til hese framlønna. Her har vi valgt at vise tøl for de som har bostad tilknyttet. Og det er tog at dette kjærke kan skal i det for å snikva seg om de unge som er født og oppvaksen i Førjon, som velger å fære utenlands og komme atter og således. Det er bare til akkurat hese framlønna at det har gjort det. För att det kanske ska vara inte närmare minster men det öll okkara tøl vanliga eller öll okkara hagtøl folkahagtøl för öll de som har bostad i Førjon och så kan man välja att dela upp efter bostad tilknyttet till dömes lika som att man kan dela upp efter rogesborgarskapet eller kvar folk är född. Så det är bara att läsa framlåna att jag har valt de på sjur som har bostad tilknyttet för att tälja tej och på eller sucha minstre och kanske bättre kunna komma att skilja minstre för tej som har leva och virka i förska samhällen och i långt tid. Men det blir väl till att sucha ödleser tölne för tej som inte har bostad tillknyttet och för öll samla östen. Men kan man få bostad tilknyttet? Nu nevnte Starsfjell en Jadar Lusa Bøtten som kom hem, de har ikke bofeste på denne veien, men ved at de på et eller annet tidspunkt allukket var råknet, hvis de bygde i Førjon og i lenge tog, og så tar det blivet 20 år og for landet noen, og skulle inngenge tikkere hagtøl, så har de bofeste allukket vel?
Ja, bostadstilknyttet. Alltså, för att få bostadstilknyttet så ska man ha antingen bo i förrjun hälften av löven eller i tjej av tutsi sammanhängande aron, ena för löven. Och ja, folk flyttar utomlands och att läsa och få bötten utomlands med att bygga för utomlands. Och så flyttar efter till förja. Da har bøttene ikke tatt med omgang til bo i førjen. De kunne ikke ha bostadstilknyttet ta. De teller man kan si at de teller ikke vi og i tøymon flytting noen for de som har bostadstilknyttet. Men her har vi akkurat nå gjort det mulig at telle bøttene til tøymon som her som foreldrene eller andre foreldre har bostadstilknyttet vi og i de som har bostadstilknyttet. Så kan man også suttje, altså tar flytemynden som vurst i begynnelsen, her var de bøttene talt vi. Tog att föräldrar inte den här. Men annars så bor man inte till att bo hälften av lövnon eller tjej och tog sammanhängande åren så. Hvis jag baden 3 år, det flyttar till färger, så tar det 6, så tilltar vi tar emot som har bostadstilknytt. Ja. Ja, det var en av nyhetsstående om at normer ikke var avbjøret i samme mån, eller utfunnet ikke avtømmen. De fleste bygger utenlands, altså 40% bygger utenlands, så får det ikke avbjøret akkurat normer. For mer kommer en av nyhetsstående synder ut av det blå. Altså, hvordan skal hun skiljes til at det 30% som er i høyman, de kunne avbjøre normaner, men kunne de stafest at de ikke har som virus som de 40% som bygger utenlands, eller hvordan skal det nyhetsstående skiljes ved at normaner ikke var avbjøre i førgen? Ja, nei, det kommer vi sjående ikke. Altså, det bara för att säga att det är en så mycket större parster av förrjun argenter som är borster och förrjun att det är ju 20. Och till dömes för kvinnor så är det några argenter här, alltså hälften av argenter är väck. Så att det ger en större mån, det var bara det som var poäng, alltså att så större parster inte är till stiger. Ja. Ja, tusen takk for en gode framløve. Et som sakne, som vi i ESR framløvene til avleggingene av hese risa fraflytting som vi opplever, og det det demografiske avbjøringene. Vi vet at vi har en halvførst tropleika, og at vi gjør oss eldre og eldre, og at dere folketallspyramida hun skaiklast. Men hun skaiklast dobbelt tog at vi gjør oss eldre og eldre, og at vi tega arbeidsmennene borser ur, eller de som i arbeidsføren aldri borser ur okkara folketallspyramide, til at de rymmer av landet nå, så det videre vi til at simpelthen setter hen denne kavabøtten av råd, som bare er større og større og større, ja. Så hvordan stekker man tog, og akkurat han parsen, sånn mangler vi til ødelse følelsen i førgen. Vi kunne til yngstokkene haft 1600 helse- og omsorgene størrelsesfolk i førgen. Vi mangler det jo i den grad. Men til reisene det har vi til demografiske avbjørelser og reisene løsene og på halvførs avbjørelser som vi har i førgen. Ja, og det ganske noe som tid ikke tås om vi tykker hagtålen, altså det har vi halvførs avbjørelser. Nei, det da mer ut av buskabrannen og landsbanken. Ja. Ja. Jeg hadde vidt skulle ha kaffe nå, og det var som sagt klokken 12 og ikke klokken 11 som først sier vi til. Så kaffe bor utenfor, og vi her etter klokken 11.
Ja, så halte jeg at vi færre at byrja atter. Så de sørste lukka kunne finne seg sine sesser. Ja, så vi at være her. Tui at nå får vi ta tåsa om, man jo tåsa nok snakke om hagtølene, og så det hvor flyter folk, hvor vil folk verande. Det det som vi får snakke sin om nå. Vi har finnet tver unge kvinner her, og ter eita Gunvor Høydal Brymnes og Bjørg Brynildardøtter Ekholm. Velkommen. Takk for det. Og vi får ta oss et sinter om hva det som drever og i førjung, hvor færre som nekva kvinner ganske særlig utenlands at lese, eller flytte utenlands. Hva kunne politikerne gjøre bedre her i førjung? Så til de tingene vi får snakke om nå. Jeg kunne godt også meg til å si en lydsinter om til selv. Gunvor, hva mer kan du fortelle om til selv? Jeg 80 år, og jeg har en master i førskund som jeg har tidsjet av førjumsteltene. Og så har vi vært 2,5 år borster i skiftslestre, et til Østlandet og et til Danmark. Og så har vi en son på 4 måneder. Han ute i bunchene, hadde jeg, ja? Ja, jeg vet ikke hva mer jeg skal si det. Ja, takk for det. Og så det Bjørg. Ja. Hva kan du fortelle om det? Jeg heter Bjørg Brynildardøtter Ekholm, og jeg nesten 20 år ved Jobbene. Og jeg ble student i sommer, og jeg nå arbeider i Margarifabrikkene, bare om dagen til fyrtjørskole, og så om kveldet til det et ungdomshus. Jeg vet ikke, njøte sabbatårene. Ja. Takk. Da du kommer min alder, så får du ikke si at jeg nesten. Jeg nesten 20. Ja, Gunvor, du valgte at lese i førjun, så du ikke en av timene som tog flåfærre av sted, og nesten 30% av kvinnerne som førnner sted. Hvor valgte du at lese i førjun? Så det var först och främst att alltså jag var ju när jag under vindfolk som för land någon så är hej snä ho och färra. Jag synte. Men det blir stilla läsa först är stan i förrjun så det var så en av grunden. Och så sånt jag snä för mer personliga grunder som att ja, vi var kommit nytt förhåll där som man inte att leva land någon så var det knappt lite så där riktigt det var inte. Men jag har alla läsa först men det kan ju sånt vara att visst om stunden var över se att jag kan skriva lingvistik eller något sånt men jag gör det glad för att jag valde att läsa först. Alltså, men var det ångat du tar ut under flocksfälla tunna vindfolk tog så om att nu för att vita land var det ångat du tar det som du fick hotla att affärer av land Jo, man har ju också långsamt som ett land ner alltså det är som att jag vill utväxling tvärför. Alltså för jag släppa pröva och annat så kan man det eller man ganska sånt bench för att det blir sånt för hemförsligt att bara läsa alla utbyggnaden i förrjun. Men ja, alltså är man bench det här I think alltså är man benchen för hvis man bära because är det förrjun alltså blomman simpelthen för hemförsligt alltså är det här ting det så charmerad att är hej omgående bo är stan i förrjun och jag säger hvis jag blir fjärde och omgående bo är stan i förrjun så det är inte alltså för jag är ju ett litet land som man vill känna jag upplever också annat. Det betyder inte äntligen att man ska läsa en hel utbyggning gärstande, men jag vill ju för en pröva att bygga en som är ett långt gärstande i en land som jag har gått över. Jag för att jag bjöd mig själv. Och det har helt gett en effekt just vid att färre utväxling. Så. Ja, och Björk, du ständras inte här och du är slio vid student. Ja. Och du ständras inte här och huxar om vad du ska göra. Ja. Vad tankar görs du där om utbyggning? Alltså jag hugger nog snack om det. Jag är inte en säker i vad jag vill läsa och helt inte kvar jag vill läsa. Det är sen det vi men folk att läsa ner men man vill ganska gärna läsa och arbeta vid förskolan vid skifton. Vi ska ganska mer attraktivt att förankra än att läsa så det är sen det man hoppas bara man finner det ut ju längre man bor här. Men du är väldigt center att du har snackat vid det att så har du hoa för utomlands och så var det här och så har du hoa läsa förjuna lukka väl. Alltså är det tropult att ta outgero? Det är alltid att det är.
Till att alltså nu har vi till dömes Sverige skola i Danmark och i ett år och liksom vet inte, man kanske inte upplever akkurat det här bygga ensamma och så där, men man upplever inte väldigt i förrjön och i ett år och det var snurrligt gott, men liksom jag alltid inte att de har på tandmaten trångt till att släppa väck från förrjön. Jag gärna vill uppleva att bo i en land vi vindfältje och vi nekon en ungkon. Men jag mer det helt klart till att jag gärna vill läsa om förskvidskifter som färmet att av att läsa förrjön och inte så nekv anna än det. Det vill säga att det är det här utbyggvingar lia som kommer att avgöra, det fackliga utbyggvingar lia som kommer att göra om du vill i förrjön eller om du får åtannans. Jag vet inte på det där, men det kan ju gott vara att det är det sociala som för att väkta mera. Gunnar? Ja, jag har nämligen att jag också säger att jag vill läsa också mål och så gav det mest mening av förrjun till att det här som det första mål är. Så det var en faglig grund på den måten. Alltså, lika som du säger att först vi skiftar till att vita förrjungar mest om. Alltså, så ser det bra. Och hvis man alla arbetar i förrjun så gör det mest mening att läsa. Alltså, hvis man också är rent fagligt då, så är det bara det sociala som är det hvis det var resten. Och utlångstil bara för att pröva snuta. Men ta till så nu har vi tagit sin tro vi tar sig i Hagtölne från Erle Torstensson och Hagstån säger så att en tringer av kvar en argent flyter av landen och jag vet sån ärta kvinnorna kanske i nästa större mån än tar unga män alltså till upp till 30%, 40-30%. Nu färdas tid mellan de unga alltså kvar är mån i årsöken nervera till att de unga flyter av landen och sälja kvinnor. Jag har alltid att jag vant att den största grunden till att folk flyttar landet är fria prövåksnutt och så det är det lätta för damerskar men alltså om inte folk kan resa folk som är från långlands och är såna men jag har alltid att det är viktigt att det förska samhället inte är attanför så att det inte är det här grunderna som gör att folk flyttar landet så jag vissa folk alltså här får alltid vara några som vilja för ut omförger och till allt är snö så där man för är sen när få samband vi alltså är under universitet och så men att det ska inte vara tog att förger attan för några mata till viktigt alltid det är äventyrshoren det här vi att släppa ut av röna vanchnar som kanske sälja göra alltså utanför som är alltså de flesta säger som är av då så vi ser att men det är inte bara för ju eller så man vill gärna ut att prova knut. Och jag syns att det är så mycket under som är till dömes i Danmark så man hotlar över här som ett linje eller så. Så det är rätt socialt tänk att först det. Björk, vad hade du att nu är du några är inkre. Vad är det som du hör mellan tunna jaun alltså att man tåsar om det här vi om man ska för åt annans läsa eller inte? Det är inte samma. Här är ju det som för att han utbyggvingen som teacherna vill läsa inte är i förrjön. Andra som har syskon eller familjer som har varit nere och hört hur så fantastiskt det är och nämligen har den här utlångslen men man kan ju vänta att du spyr om att alla danskarna som läser och i Danmark ska ju ha en utlångsel. Alltså man nöjs inte att skola till ett annat land för att kunna pröva också nytt. Alltså man kan ju alltså ta kunna flytta från här som det är uppvuxen in i kollega eller till en annan by eller att vart också där. Så jag alltid det syns det trist att det är som ska avgöra att bara till att jag inte med bygga hemma långt som jag flytta till ett annat land för att uppleva han alltså det äventyret eller. Det vill säga har du kan se att följer är det simpelthen för luttlar också väckna. Alltså att det är det alltså om man säger om politikerna skriver sig sånt och etablera alla möjliga utbyggningar så färra vi att missa är ju unga falskna lika väl tog att vi är så små. Jag hade inte nej. Nej, helt jag hade att tabber sånt i stil i för när ha alla utbyggningar som man har är stanna och jag hade inte gott att summa för land någon så som man får input är stanna från till alltså ta akademisk omkvarv i förrjun. Men tapp tog ju inte man inte har kunnat teacha en pasta utbyggning i förrjun eller att man har kunnat teacha master i förrjun och bachelor eller övrigt eller
alltså att hvis nu ser det här samband vid andra universitet till dem så är man kunna haft alltså en kombinerad utbyggning här som man släpper att vara just egna landet men samtidigt eisen för att ut och få samband där sen. Men jag hade inte att jag hade förringar kunde gott vara experter inom för några utbyggningar som kanske är bättre att för den här ställen. Men så inte alla. Det så blev alla såna mil inte alltså till att man måste veta att det är ett litet universitet och det är läge. Men det är här kompi lossnar att du kanst ta en pastor för John. Alltså det skulle bli bättre möjligheter till det. Det kunde jag väl ta med hvis det är för att läsa att jag kanske har fokus av förrest till det läs förrest men där kanske man tog en past i Island så fick man den norrna och ett eller annat. Jag vet inte man kunde just på imska matar och huxa sen till dömes alltså systemen läser eller läs grönorska i Danmark men ganska Danmark är inte fjäll så här är man ganska inte snägga vattnorska på Danmark så tar ganska norra haven så hvis man har en utbyggning som lyckas i förrjun när man liksom har samband med universitetet när som Tellandsläge styrmining eller så. För vad hade du att politiker eller vi skulle göra eller fråskapacitet ska göra för att göra det är inte mer lockande att läsa i förrjun? Ja, alltså för det första så alltid inte att det är en trubbelage för jag lyssnar jag alltid till en par skärmarna och är en grunden till att jag ganska älskar för jag och hålla komma åter eller vara verande. Jag alltid att fråskapar sätter ger också näck för jag röna att få fler folk innan fråskapar sätter. Men ja, jag har alltid att det som kanske skulle till för att få fler unga att läsa här och nu i förrjun till att man är skulle börja för nekvarnaren så gärna. Att just att det alltid inte är en här och nu lust man kan göra alltså att säga att nu är det 30 läsare vi bor vet där vi ska inte som om man rönar kvar plåster uppe i största det är lika som en sån sin ringgras vi att flyga flyta så för flyga flyta hur kan man behalda det till vi skapa ett gott läsaromkvarve och vi har utbyggningarna vi söker till tas med trubbelagen eller hövstrubbelagen via att flyta för det första som man finner på hur man kan behalda det unga och de må ha en bostad de må för sig hört och satt och så alltid är att själva läsaromkvarve eller det som fler unga ververande det kommer alltså själv hvis man på något sätt fler unga verver för så kan de skapa det omkvarve det är inte politikerna skulle skapa allt för att men bara ge karman för att unga ververande. Men det vill säga bostäder, alltså bostädermöjligheterna det är vid studiebollar att det är områden att få på plats, helt du? Ja, det är alltid. Det är alltid öliga grundläggande att man får kanske en någorlunda känsla av att man kan vara samlad och samma vid flera öron ungen. Man ska vara helt olycksaliga helt hvis man släpper in att de finns sen. Jag lägger på lista och man kan kanske vara häpen att få en grej och uppe och en grej som kostar 8,000 kronor om månaden. Men så bor man ensam eller så bor man längt väck från öden hinnon kun. Det kommer inte den samma fällagskapen som man ödför mäster är i Danmark och Ärstane. Ja, jag snackar vi gör eller för den så ser du att det var inte ordentligt att samma flöj ut i att skulle bygga någon chattlare ut i Arjun och Öresundskollegion och döms. Alltså det är inte här att över samma vi öron onkon som är så med stöve. Ja. Ja. Gunvor alltså bostäder möjligheterna är det här ett störst ting och just ner alltså som stitcher också av landet. Ja, jag har alltid det öliga grundläggande när man har en bostad och man kan bygga samman vid öron onkon. Jag har det gott att jag var som att komma när i buret chat och sen där man bor ganska tätt där samman i fällagskök så att stök sen kunde ha fällskap mellan hin unko som är sen läsa. Nu är vi så heldiga att jag bor i Finsen i Nekvar med jag läser och nu läser jag kanske resten så nu bygger vi där in faktiskt. Som bara när vi läsa. Men Finsen till dem är det ett gott modell att bygga vidare på att här var stöd som Finsen.
alltså finns det en öle gott, men det är öle viktigt att ha fler möjligheter än det. Till att finns en öle gott hvis man vill bekväm och bo för sig själva och ha så egna lite öde. Man har ju inte äntligen samband med grannarna utan som man själv aktivt tar samband med det. Till att här vi tar vi kört några felax öde och sånt ting. Här heter kanske vara alltså bättre just då sen ska likna som Orson kollegor som är i kombinationer här som några big coach samman man har några familjer i bor man har några så är att det blir sånt en fellowship i vet det skulle vara en café nyast hon kommer gående och så det blir sånt så alltså men jag alltid är väldigt glad för bekväm men jag alltid är inte nej ut vi öronlösningen bara en utbildning som du kan bygga ett pärline och en utbildning som du omgår det som samtidigt någon annan. Men det vill säga att man ska inte huxa bara om att få tag över höjden men du ska huxa mer om att skapa ett miljö här som ungfolk kunde ha det honligt och komma för en öron vid. Ja, men det är viktigt också som först om tag över höjden och så är om fällskaperna. Det är ju det som alltså hvis jag utfärda till Danmark eller Erstland till det här som det sociala är så man nästan gör karman för det kan vara ett socialt omkring i förrjun som är lika gott eller bättre hvis man Så är det att vi studerar omkvarven alltså av självon sätren alltså är det några som kunde bli bättre här nu har du läst ju i förrjun och några år alltså är det några som du saknar här? Ja, det kunde bli mycket bättre alltså sätter ju över Ölja spjart men nu börjar det så att det kommer igång till campusarbete som är väldigt gott och jag glömmer till det väl ut det är väldigt gott för sätter men till att man är samman till att sommar att någon är nog sluttlar och så har man nog så lite samband vid annars läsande och alltså vi ska bara ta det personliga chamär så har vi varje eller liten flotche som var vi var tjej lördag i början var fyra att vi Lilio och så har man sitter man en flotche sen timon och så får man hem att nå så det eller så man har samband i fyra under för kanske och undervisar så inte och så inte för måste ställa en öl honali men vis fler flockar hade kunnat vara sen om man kunde finna samband eller att man har alltså väl några fack och imskontalton eller man har felax omkvarver som man kan tina vara som man måste göra en läsande så det första synd mer som att läsa en universitet och inte som man tar några timmar en luftjungsten. Nu kommer campus är det så lösningen och bara. Jag vet att det är en pasta lösning och så är det så att det är inte bara att hvis man ger eller hvis det blir så mycket attraktivt att läsa för ju att alla unga erier så skapas sånt det läser omkvarver som jag säger och allt är man går kunde runt att locka under en föringar eller så för så det blir ännu mer intressant så omkurve alltså att man har input är från på samma sätt som för ut ett input är från så kunde under komma till för vi input ja och så är det här ett som man nästan tar om det här vi att förjar skulle vara så öliga konservativa att det är en förring och det är särskilt en förring för unga kvinnor. Det I think Björk att vi är för konservativa för ju. Stitcher det borste? Ja, det halt jag. Nu har vi inte flash vi 22 en gentona klasse. Vi var bad genter. Och det blir nog så ofta att oss om att jag ska sätta landet mer eller jag glömmer släppa borstor eller och det är så att ganska man kan huxa om nu att det ganska är det skift i radion om ung faktiskt är ganska sin mer konservativ än progressiv eller men lukar mycket kvällt så är det att till för vi flytta så nek ung det gör att och representation så manglar i samhället vi manglar i folkarenan och det gör att vi ganska fulla och minne omboje men är halt i ödlum från min perspektiv att du som är så så halt jag att det är en pastor att man kanske lunch sätter upp några synter mer inkluderande eller progressiv eller moderna von. Kan du sätta mig sen mer år att alltså kvärt är det som är så alltså du sitter vid det riktiga bommaren som sitter här alltså kvärt är det som är så konservativt och frastöjtande i förrjun. Nog snack eller ja. Ett är att kanske fokus ofta blir lagt av traditionell maskulin vi-skifter. Öliga vi tar så om fiskevinne och budskap och kvar är
ja, kvoter og hva det som faktisk eier alle vinningen her i Førjen og hvordan vi skiftene vi tar med kvinnelige dominerende arbeidere altså vi synes ikke nok større mån og i Danmark og i Førjen hvordan omstående er av arbeidsplassen her som til flere kvinner som arbeider og så det eisene til etiske malene som altså nå kommer ja, altså abortmalet til jeg minns att vi tog så nek om det ta i det fall och ta føles hvis man ta vel som hver man personlig eller hver avskår man hever men hvis man heldur at det skal være fruktvel her i førgen så kan det føles nok så nær ta i det fettler eller ta ja og jeg minnes bare at vi til flørsten om var nok så sært der og gledde å kunne slippe vekk akkurat da alltså så det är sån här mål eisne det etiska mål eisne. Man kan säga att det är budskap och sånt alltså kvoter alltså till det som vi lever av alltså är det ju naturligt att man talar om det i förrjun. Jo, det är det självande och jag ser helt att man inte ska ta som det men det bara kvar är prioriteringarna. Alltså är det att vi skulle få fler bostäder till ung och billigare bostäder och allt det som äger Airbnb och allt möjligt eller skulle vi bara bli vet oss om det. Ja. Ja, Bonberg. Ja, jag håller väl läsna alltså man ska ju vidare samfälla är ju bara byggt upp av tog som aktivt tjänar pengar men äsne av hur ser det byggt för en land som så såna mentan och list och hur ser det social omförvet här är viktigt och hur passa på det hur det som hur gott är det liv i landet någon det är ju äsne stor pastor på folk som man byggt för det är bara akkurat hur vi ska få med i munnen eller så. Så det är alltid chans där och att man kan nästan fokusera sin övelse. Men jag kan vara spurningar med. Jag också ta nu politikerna skulle färra för att ta sig vidare men då men ta och skulle vitcher det här vi spurningen om fraflytting. Det så eka viktigt att här rätta egen emot kvärt kan få kvinnorna att trivas i förjon. Alltså detta en jaunstøve avbjøring? Detta är fraflytting. Pastorvis men nästan bara alltså jag också att något snäck som flyttar land någon är pastor grunden till alltså några kvinnor flyttar land någon det är ganska några kvinnor vilja ta en utbygging här som kanske som män inte vilja men nästa steg stora pastor månader som mest nefera men så det är sån ting som abortmalle och som alltså man ser så nu var exakt att det är alla på vävren är bara inte utskilda och det blir nog negativt man blir inte trött av att höra på sån ting men pastor av det är det att såna unga är utomlands så hvis man färdig hemma så färdigt här brödast automatiskt till hvis alla unga progressiva flyttar landet så är det inte ett för ju så det är som det självförstärkande akkurat det alltid till att alltså det som ofta är det unga som skapar röstlar och som är de som är politiskt aktiva i ungdomsförbundet eller är ja få avskanna samhället och tåra vara inte mer extrem än ganska många andra. Men det alltså upplevt hur affärer är det så konservativa som man ofta säger att vid det? Jag har alltid att det kommer sånt an på kvar man är och kvar omgångskrets som man är i. Alltså är mest inte personligen men dagligdag att förra är så konservativt för mer personliga sånt att är omringa folk som är och i samma omkurv som är men alltså för att man hör utveckling som man hör sociala medier och så är det ofta en väldigt konservativ ton och det är väldigt sträv hvis man gärna vill leva i en land som är progressivt alltså som om man vill vara pastor och att ge dem mer jag flyttar för er framåt det. Hvis vi skulle så också om kvärt hvis vi tid skulle titta också på jord som är viktigt att få på plats fyra lucka som att vänta gången vi fraflytting och äsne vi tillflytting. Kvärt för gåra vill det tid giva politikerna till typiskt de som kunde göra något men Björk kvärt är viktigt att få på plats hade du. Några ting. Det första är ganska att få ordentliga grejer på hur folk flyttar, hur det inte kommer efter.
sätta pengar av och tog av till att faktiskt finna av vad trobladjen verkligen är. Så vi bara tvär som kunde säga vad åker upplevelse kan vara eller är. Och så är det sjående det här som alla helst för att vara en stor trobladje till att få styr på bostadsvidskiftene och prioriteringarna. Vad man vill bruka pengar på och hur ska släppa att få alla vinningen och så framvägs. Och bröta hopburen. Ikke säga att det är frallukt att så nek flyta. Tror jag att här för alltid vara folk som flyttar till att det är stumma vid förrjön. Men det ska inte gå ut ur det som faktiskt kunde huxa sig att lysa i förrjön. Ja, Gunvor. Alltså nu är stotningen alltid akkurat hackar till att vara någorlunda jämna vid det som man är i Danmark till öl gott, men alltså till öl ofta vid det längt 18 för det där kommer sån ting och alltså till dömes nu är en Barcelona hvis är hej Lise och fick bara på att nå så är det inte för nu att det teller som att varslen till vi som inte grundläggande som rör det är ju en god brötning men så till dömes är sån ting bättre i Danmark till Sigmund hvis han säkert om hvis han läs i Danmark så han kunde finna samma stutning i ett år och medan var hemma eller dubbla stutning i ett år medan läs vad gör men nu löste sig ju inte att ta stutning eller ta varsel till att så missar bara man undervisningen och så så för att ha man sån ting skulle brötas så några ting så vi skiftar cha för äldre till dömes så lätt är att alltså hur skott är det ungdomar leva i förrjun det är sån ting som är väldigt viktigt alltid så är det att de som vill jag vara i förrjun att det är minst lika gott eller bättre än i Norrland så det är alltid det viktigaste kvar är det sätter ut på så som man kan ja kvar är du om tojar är du i förrjun framvis då vi ser så man så drömma fram till här att jag kan ha min bassa i förrjun och det kan vara kanske vara pasta granskning om kvarnen förrjun och så att man ägnar över samband med granskning om kvarnen sen så så att ta ver alltså sjön att det har sett ju för vi att man har samstarv med de norrländska universiteten och att se sig minstliga hundstöj som är sen. Så du kunde gott också haft att Ludebein är stan i Asna. Ja, det så är det vi granskning att man ska ha samband med granskning om kurva innan för det är som man granskar. Hur så vi tar Björk kvar är du om du tjej? Det är nästan 3-2. Ja, ta vanligt att är i förrjun. Det är att för min drömmar det är att bygga i förrjun här. Där är vi äldre. Om det så är att nå att jag blir i Danmark. Eller i förrjun, det vet jag inte. Hvis det bare lukker, jeg vil ikke fyrrekke på transporten, men hva er det som er ordentlig, hvis vi skulle til helt førje for noen år, hva er det som er så deilig vi har bygd for førje? Jeg har alltid ofte at det er vannsene som eisen er det gode vi har bygd for førje. Lydeland, man kjenner hver annan och här tryckt och jag alltid att det är väldigt charmerande alltså för jag är charmerande land väcker inte gott duscht öliga duschland ja Gunnar, vad är ordentligt gott vi har byggt för ju? Alltså det är helt dumt eller väl att bygga i havn och vara pastor av en ung för i havn men alltså det är så som man kan ju inte finna alla ställen så det är inte havnen det gäller vi för det så läsa så det är alltid havnen eller gå på ju några konserter några så smäntande ung för och det är stort lust av det men ja och att säga att så innanför det vis också som är fackliga så är det ölla stort mittlen folk så att jag finns ölla nek möjligheter i min lista tror jag så av arbete och imskonöron så som man kan bygga sitt CV upp nog så lätt till det har samband med det första som läggs i ett och så där och att det samma så har vi en kontakt vid till första som jag som är undervisar med och Lise och har fått en möjlighet från timon så tack för att vara pastor till Örsund som man gärna vill arbeta i är ullalatt alltid hvis man tömmer och lägger sitt ja så på kan gå så det där ja för att bli universitetet där så en 4 månader ja är det onkel som har en spurning till dessa här
Unge kvinner, så är det välkommen att hålla handen upp. Ja, här ja. Välkommen häsmen. Ja. Hej. Först vill jag säga att det alltid är verkligen väl åra jag och då väl alltid är ordentligt imponerande lustigt. Så vi sitter still upp politiskt skulle nog kunna kräka. Nej, men är en konkret anspårning är alltid att jag har alltid politiker snacka om campus och om bostäder nej och så rätt, men det vet som jag upplever att som att här så villig till att sätta ordentliga pengar ut och för jag hållt vita här nu som är upplever att här är det till att bygga för jag hållt bara en tunnel sorger och så kunde jag också med sportstikon ombord till tikon unga kvinnor med tid att hvis man får en stora tunnel är det så näka som för ung folk fasthålla det i förrjun eller få det flytta hemåt. Är det viktigt för tikon? Yes, nu börjar det. Soria tunnel eller ja. Alltså här att alltid ganska man borde sporten soring som att ganska läsa i havn. Jag vet inte om inte har fittles rön akkurat tyvärr om det är Soria tunnel eller inte. Det man nog vara en spurning om imska prioriteringar, men jag vet inte om det tar pengarna som fär från Soria tunneln som fär till Sätra. Alltså det tar kan politiker ganska svära om det. Men kan det vara viktigare ju tunnare vi är att utbyggt Sätra än Soria tunnel? Alltså sånt det är Sätra mer relevant för mig, men alltså sånt det är så viktigt att binda för er samman så att man har utlära sig möjliga gänga universitetet till dem så. Björk? Jag har alltid ganska att prioriteringar nu av versen skriver, men alltså jag har 4 månader vansar vid en Soria tunnel. Gustav skriver helt då? Alltså tror jag att jag alltid att här är sjåvande alltså ur havn har allt bo i havn och för mig alltid att det blir deiligare om man lägger pengarna i bostäder eller ungdomsbostäder och så framvis, men det skiljer sig väl att ganska det är ordentligt gott för det i Sora och Sorötna att få en tunnel, men det är bara öliga pengar som hade kunnat färra ärastarna. Hade jag. Bara nu. Är spurningar? Vi märker? Här. Ja, jag passar också att profilen till Taimon. Alltså läser association och bygger förjon. Och har böten. Och jag håller bara, jag bara gärna understryka att jag håller seriöst att hvis det var ett gott läsare och ibor, läsare och ibor, så hade det bo i förjon. Så jag hade alltid att ungefär vill jag bara gärna flytta ut. Alltså vidare fjördes läsa omstryken flashaman och alltid bygger han så fullt. Ja, och i rock vi har nekva timmar var lyssna omstryk för Jon. Vi ser vad det ser. Ja, gott poäng. Ja. Ja, jag hade att är färre att ja, en stort av immersion gruppen och så hade jag att vi avsluta. Hej. Ja, jag gör oss en bra. Stort av immersion. Jag hade inte ja. Jag hade inte en spurning om så, men en immersion. Ja, vad var det jag skulle säga? Nu var det då som ja, mentan här i förrjun. Det hade jag alltid ösnat vid sätta ordentliga spurningar om att politiker skulle göra ting för Jakob liksom. En ösnat än att det är liksom här socialt här i förrjun att göra mera samman om att männa att det här omkvarvet göra det mera sätta att det är lite omkvarvet att vara fyra ödlån. En ting som jag vet för mig själv är att alltså jag då så att han har kommit här till för att det är det snät han mentan som ja man folk har och det
är också en liten trubbelje, det är så just det ungo, det tackar han mentan till syn. Kvar vi liksom gör såna inappropriate jokes, like sexistic jokes och sådana något då är det. Och ösnen för i fall till det Alaboan som blev här blev just vi Alaboan som vi inte var gott. Tandmentan är väldigt viktigt liksom att skifta till att skapa gott omkvar för ödlan. Så det är bara om det var ett för mig själv att är som socialt blev så som en mauer. Jag har själv måste liksom avlära tandsexismen från mig själv och gå se så kvinnor och sådana då är det. Vill jag vid så som samfälla att skapa det omkvar kvar vi vill lära samman och avlära att han tandsexismen vid här in i Jokon eller att han homofobin som är i New York det var ju en show att det är TV för mig då är det. Jag var ju snäck politiker vill jag sätta väsko i att männa att sätta mera karaktär i liksom i skola omkvarve att ta som det och ge oss space till det liksom att ta som och arbeta jobb. Ja, Björk och Gunvor har det några vimmering till det. Det här vi kinsrollen och alla bojen som blev spilter ut och alltså det är att det här vi till trånka som føler att det är trånka omkvar i för. Ja, jag alltid att det är alltså för akkurat det ämnet så heter ju en just månad att det var varmare ung i förrjun så att man på större pastor ungdom någon i det första samfällen. Men så det är en andra ting som man kan göra vet jag alltså i skolan skipan som känns i. Ja. Ja. Jag får att tacka till kom på för att tidsställa upp här. Gunvor Høydal Brumnes och Björk Brindar Dötter Ekholm. Gör dem klart. Tack för det. Så skulle vi ha politikerna upp här. Och vi får lycka rycka lutcenter till här. Men de som kommer att luttaka i åraskiftet någon. Det är Elisabeth Mercedes Gunnleisdotter för Fackaflotchen och Johan Dahl för Sambandsflotchen. Inge Lund Didriksen Ström för Jaunarflotchen. Herver Polsdotter för Tjåelde. Bjarne Karason Petersen för Framsökn. Och Stefan Klein Poulsen för Miflotchen. Så kommer tid upp här, gör så väl. Och ta vara så läges att tid få ästne möjligheter att sätta spurningar 18 år.
Yes. Och så är det hända till känna sig dessa mikrofoner här en introduktion till bara två som kommer snacka sen. Så det är en tröster här och en tröster här och den tredje tröster och så rycker inte. Tröster här mina här. Det tar kvar så. Ja. Ettla ta i spyrde. Så ja. Ja, kanske och Timo gärna markera och ta det ta vi maskinkar och så det är inte problem. Och jag hugger att få en låt alla skjuts till att folk skulle kunna spyrja, men onkel ska vi göra klockan 12 så att vi röna halta kon till klockan 12 till middag. Så det var rutschligt, men jag kunde hugga mig att sportstickon hur så stor trobeleje är det att hese unge folkene færre av sted, at det en tryinger som færre av sted, og at helten av kvinnen, nesten helten færre av sted. Johan Dahl, hvordan står trobeleggje er til ut under vi? Jo, men det er stor trobeleggje at dere sendte helten av dere ut av ungdom i landet. Och det har just ju något här så här alltså kvinnor underskottet kommer ju helt att från 1930 och hur helt ju att vara det samma så igen då. Tog jag det så där på mig och så att jag kvinnor i sådana mån är det mycket kommatter. Säkert av imens norsgrund till ju under större som kanske är närbjöving till ganska till att gifta sig vid utländska märken och förbud och rösta sig här och tog ju inte komma hem att så jag tycker till det att dere gjør noe tenker for som gjør at uppbygga målagene, lesta målagene och inte minst brusta målagene være bedre. Ja, vi tar om att men kvärt är det tunnar vid missa vi att det falskene första. Jag ser här unga kvinnor första. Ja, men unga missar ju en riktig av gåen går arbetskraft till större som eisen manglar till mest kvinnor som är i de större som är det här händerna alltså sjukhusfröingar och pedagoger och innanför äldrerukt och annat mittel annat till större som går större manglar och till kommer ju att hur det är för utlanda så det är som några timmar som är i större och ut i sektorn utlanda. Vad hade du att vi missa vi hesner folkkommun som vi sändas av landet? Ja, det som Johan säger att vi missa folk som kunde vara vid till att alltså arbeta här och som kunde vara vid till att få vackra välfärdssamhället att köra och mennast, men vi manglar ju de folkene som åtte av verger og som i Stormon hadde yngste verger som skulle være vid til at brøyte akkurat samfunnet, som skulle være vid til at skapa frambord og at mennene da, vi ser ofte at følger alltid en kusser tutsjer 18 for akkurat grannalån, og da sier seg selv at vi mangler alt de som skapa brøytingar. Vi vet at ung folk skapa brøytingar i samfunnet til de som gjør at samfunnet mennast og blir mer liberal og romande. Og da vi mangler det, så er det jo ikke her til at skapa det, og det kommer kanskje helst ikke atter til vi ikke menn noen anså til landene som de bygger i. Så det blir en sånn negativ spiraler at vi ångsvekna standa långt i sted enn noen grannar land. Stefan, att vi finner vita att det är 50 kvar, alltså att det folk narskas fjörde så är 50 kvar åter i förjon. Är det nog mycket till att sissa till att vi har allt få så mycket. Vi haltar vi nek, vi hade synd riktigt att svära på, men jag hade vi skulle för ansvar efter vi att leta för ytterligare tog jag att det var en rettelig avhørt samarbeiding som Erla gjør det. Her vid 18-standene er bedre ut i enn Aland. Vi ser Hechtland og Orskonotjar og andre åtja samfunnet var på her, så vant vi til at det prøver oss lukkelig for at vi ikke er tarrastøve. Så jeg halte stendig ok til, men jeg halte at vi må virkelig kjærsbakken, så vi kunne ta kappisene opp i Danmark og andre land i større mån, til trygg vi kom til godt minka. Men vad hade du vid missa vi sån här falkonon som färre av landet och så här 40% av kvinnorna som färre till dem. Hur missar utun när vi?
Alltså vi missar resurser, vi missar ung frisk kött som har alla möjliga idéer och resurser sågs och det är vanliga arbetsmarknaden men också nu öll frivilliga arbete. Nu har vi nog snack för ungdomsarbete och är igen och här ser man ofta att bättre som är en parstrauto och det som loja slog ungdomsarbete det kan vi öll möjliga sammanhang färra knappt alla land. Och så skramplar allt samman och då så är ringt att halta något ting körande kontinuerligt och tog det här så en särskilt större miss att det är så mycket arbete som detta är fyr till att nu får en arkengrastea som annars är lagt ett öde gott arbete. Elspeth, hva heldur du at den største trobeleggjen vi ser her fraflytingen som vi har? Ja, takk for det. Jeg at lykke kanskje komme en liten stikkpiller. Nå spyr meg om meg til det. Nå misser vi snakker kvinner av landet, så først av man snakker om dette frivillige arbeidet, men at det er bare en joke. Så blir det en parster. Jeg har alltid at det heter et kjempeproblem at vi misser okker ungdom, om man kan si det så. Jeg husker jo også til her, jeg vet ikke om det er for kaldt og kunst å si, men vi investerer som land, og alle nekk og gjør så falskene fra til det ble født innenfor Holsverket og så videre, og vekkestove, og badnager, og skola, og framholdsstølt, og studenterskola, og så tar jeg klar till att ta en uppbyggning kanske med 3 och 5 år. Ja, men så för att det är landen och så stanta underland klart att mot dem ja till få en uppbyggning här på 3 eller 5 år till klart att det kan väl själva. Och så missar vi det och ta få detta tillfällige är nästan hur att säga förlagt. Och det så är som olja allvarligt vi måste göra helt olja näck för att jeg skiljer vel at folk vil slippe landet og oppleve noe nytt, og det er ikke alle skoler som er her. Vi får en selv løkreklig kvinne, altså til 4 år så igjen jeg bryr jeg, og den skolen ikke kom til 4 år, så finnes det ikke språk for noen, vi får 9, men vi må gjøre noe for å få det høymatter. Men Elspeth, er det her en jaunstøve trobeleidje at sånne kvinner får landet nå? Hvis vi tok som samfunnet i Tjokkon, så halte jeg selv at det bygd oljenek på at det maskulina. Vi tok som sjøvene og ja, realenekene for det. Og hvis vi nå hoksa om sjøvene, ja, men så får tørsfred til kjøst og få sjømannsfradrått. Hvis vi tok så lærninger til mest menn, til nærkere kvinner, lærninger fradrått. Og hvis vi tok som utsiklere eller de som får utenlandet og til mest menn, ja, men så er det øsne nærkere stoler eller det er penger eller hva det får. Og så nå, bare for jeg skal ikke råkse for nek, men nå er det til vi er oppe og venter av halsrøktere skulle ha släppa att få lön med en till arbeta. Och vi lagt inte ta kontakt men kvart tills kom på platsen. Kvinnlig arbete. Men lärningar sådan. Så det är lättare att geva månnon fortfarande 4 månader i åkara skipanon. Det är slett ett månnon i övrigt, men det som är vill till att vit kvinnor ska vara jämställda. Det här är slett vi har kunnat ner av några som helst, men att vi kvinnor skulle jämställa i så mat. Ja, vi kommer att åter till lossnar om man har löte, men Bjarne Karlsson Petersen, hur så stor trobeleidje är det utvinnare värld att du ser hur ser tölene från Hagstovne? Jag vill så bättre säga att det alltid är hövestroblös. Det är trobeleidjen. Det som heter uttryck för det, till det vi har en öliga mobila att öliga mobilt folk, vi det är mobilt folkaslä. Det är en styrke till att folk kunna komma och färra allt efter hur det gånger i budskapen och hur det arbetar. Men till vår jag blir en verkligen tror att nu så jag vet vi där inrätta ett välfärdssamhälle och vi snackar öliga om halvförsörjningar där. Och det är ju inte en trobeleidje att det blir fler äldre. Det är gott. Folk lever långkor och det får bättre hälsa till på sig framvis. Trobeleidjen är att det blir fler äldre immun till att det blir färre och färre yngre. Det här halvförsörjningen ligger. Tror jag att hövserbjörningen för den förska samla budskapen och för att välfärdssamhälle. Jag hade ju ösne att ta aspekter som har i Kina gör hur tutning tror att maten vi da innrett oss i førjon og på gjør til at det ikke er lukket lokkende til kvinnorna å være her.
och i allt det är huvudsaken två ting, så mer flöjde kanske tror jag. Till att det är ganska några sektorer och det privata i förrjun som inte är intressanta för kvinnor i det. I vanliga vi kommer fjällbröta vinnelöv så att det är flera spännande tillpå till kvinnor att göra sig karriär och som till exempel sfära vinna men också är utnära. Jag hade ju också att ta sociala spurningar och det etiska målen är något som är om man vill det eller inte stickande för kvinnor i förrjun. Det låter sig är stan här det är mer ganska progressivt eller rumligt eller liberalt eller vad man kallar det. Och så sjående är det ösne en erbjudning att det inte är och det kan ju från man här som erbjudning en nekva är stand man kanske sälja ut gärna till jag syns det konservativ hopbor till familjemönster och det är ringt att häva och få alltså det är durst och det är ringt att få tingene hänga samman där till den. Ja. Ingelun, hur stor trobelage är det utunar vi tar då säger sig tålna att halvna? Jag har alltid att det är ja, för att tänka det. Ja, jag har alltid att det är ett otroligt störst problem. Och det är nu över ett år att det är resursmässiga och ekonomiskt är det ett störst problem. Det är det självande, men jag har alltid ösnat först och främst att det är ett mentnarligt och ett samfällsligt och ett socialt problem. Och det är något som terer på sammanhängsmena och i samfällan och tjockon. Det är något som gör i alltid att så väl över vårt och ganska här som övnesten och här som det har snackat om fraflytting och janstöv och imot till är det att man nämligen ganska ösne torra nästa vi heter som snurrar sig om att ta i hessen samfällsbölkeren av ungdomsfolken inte till stier att ta avgöra för framtiden och i landet och tjockon. Så avskar det här öliga nekva för samfälla vi bliva. Och här vill jag ängsmärja för att vi hött och häsar unga och röddenar i större mån och i samfällsliga tjärtsnon som kunde nämligen pojka mot den mera framlinton samfälla. Så till lucka som den största trobelagen i tunnarver till att vi mankla häsar här röddenar och ta framdrifterna ångsvägna från oss ner i folknom. Ja, jag har alltid att det är en otroligt stor trubbelage, ja. Men Stefan Klein Paulsen, han visste ju nämligen i en spurning så säger men vi har håst allt 30% efter eller 25% efter. Alltså det är nog snäck som är rätt i förrjun. Alltså är det inte nog mycket till att lyfta den här arven upp? Det är så det nöker och det är gott men alltså om det är nog alltså jag vet inte kvar på innemarsch är men nu snurrar det detta sig om fraflytting och janstöv och jag alltid att det är det största problemet att det är såna som flyttar bort och som inte kommer hem åter och särskilt att det inte är och här ganska ut i perioden när man kan mynta vad det är för samfälla vi inte ska komma fram efter. Hur råkar flera händer upp Herverfest och Johan? Så jag har alltid att HAS man säger att vi tar 30% efter så är det ju 40% eller nästan hälften av kvinnor för landet som också kan välja sitt hemland från och det har alltid är problematiken till att det är såna folk som inte följer förgör det stället som de skulle ha såna framtid antingen tror jag att förgör inte rum att demon eller tror jag att de har inte möjlighet att komma att det att omsynna sig till det så jag har alltid också räkna jag vet som politisk skipan politiker nu vi snackar ölen om halt för det att ta stövna som en krepp egentligen alltså vi tar bruk för att ha kvinnor där bruk för ungfolk hvis vi missar kvinnorna så missar vi ju ens framtiden att bönden är vi mammasönen. Så jag alltid att vi äger att alla flockarna är sätta samman och göra en kreppepacka. Så kan det trubbelagen hur så löser den och vad är det som när skulle vi ha lösningen och hur så gör det det alltid är absolut nej. Och så är det här finner det och hur är det och vi falskne unga falskne färra och landet och det kunde gott också man lucka att finna till kunna ge tickara på vi tar det så här unga kvinnor som tar sig om det här vi kunde vara bättre lästrar ungkvarvet till dömes man kunde just mer vid bostäder och så har det här av vid växer ganska i äldre så det har gått för ju och att det är några vi skifter men kvart det tickar på kvui vi missa hese falskene av landen och jag blir vi hasmena från Angelon visst du kan komma vi har stått on boy på kvui to helter att
Vi misses folkene. Ja, alltså jag håller det är ganska tre ting särskilt. Alltså ett är det grundläggande i omstövningar. Vad är det för omstöver som vi tar till ung till dömes så som att ta flyt i hemman fra, kvar kan det flyta. Hvis jag vill pröva bygga ensamhet, kvar kan det bygga. Det är en ett grundläggande problem som vi må ta och är politiskt. Och det är också så som kvar är ett arbete till mun, kvar kan jag arbeta och kvar får jag kanske vi ser har vi baden, kvar får jag mot baden och en därstone. Och så är det sån ting som trivnader. Alltså hur tar vi det mot ungdomsfolket? Hur tar vi det mot när i ungdomsmättan? Hur reagerar vi ta en motmålsgånga eller ta i ungfolk i sjönvarspen och snacka ungdomsmål? Sådana ting. Hur tar vi det mot ungdomsmättan? Ungdomsdiskriminationscenter, alltså vi har tosa inte så pent ungfolk eller vad? Jag också trivna våra ungfolk och stäcka vid hur förr som ungdomsland. Och så är det detta vi framtiden, kvar framtid bjöd vid och unga. Jag hade det särskilt att de tingene som ja, jag vet inte, det snurrar sig om, eller som är essensen och det blir mycket göra stort. Ja, och Bjarne, alltså hvis du ska göra det stort, kvar är det årsökene helt till att ungfolk välja förra fra i gosse i en nog så länge period. Och särskilt kvinnor. Jag hade man kan göra det upp i två månader. Men för sig alltså nu är det ju länge sedan jag läste gånger var ofta att man läser gångerna så lägger det mindre ut att liksom hållt någon som jag läser gånger till man. Det är kanske en 3 och 4 minuter av någon bulge av 3 och 4 ungdomar som kunde låta i politisk arbete och i fackföreningsarbete som kunde arbeta i förska arbetsmarknaden och skriva PhD i RSS någon det fascinerar det problem. Ja, man kan göra det upp i kvifärdig och när kommer det inte hemmator. Ja. Jag alltid det ordentligt banalt för det färra. Det färra tog det att virka ordentligt cool att kunna ha sin egna uppe i Köpenhamn. Här du har bädd under vindfolk och ta att du får fri från skolan först du en park att dräcka 1640 Kronborg öl, solen skiner, du har alltid låter dulla. Det för det färra. Det virka bara spännande, nytt och fart. Hvis vi inte kunde bjöa något som minner om så har vi tappat förhånd. Tog jag alltid vi skulle som mest möjligt röna att vi har kappingar för särskilt EU-4 ta till på som man fär och i Köpenhamn men som halt. Ja. Och så, lugga. Grunden till att det inte kommer hemmater halt tog att det här var inte några möjligheter att göra sig karriär. Här är det simpelthen för få branscher, för få utnäger som är spännande för folk. Vi skrutcher efter katefolken. Här är det ganska en spårning om kappingar för lön och annat. Här hade det mer att det är iverväsen som det unga har gjort så att han har några utläggt om vad ska hända nu framåt. Det är då vi helt inte själva. För lite spännande arbete. Elspeth, vad tror du är hon är att kvui välja för ungfolk förra från? Ja, det är nu har spurt jag dotterna chamar som läser och så ser vi gärna i sig kvart älta runt på Presperian stocklagar. Så ser man vad ska mamma allt är dyrare i förrion undan till softice och snus. Och därför är det så ungdom inte att vänta snuddan hämta vin till. Och det var också till uipån att ta lätta få uipåer. Inte bara till man läser men också till man lever att läsa. Du kan få en uipå som inte är så dyr. Så jag vant att prislevande kvasia och som tej östervinja TV campus kamratskaper och så vidare. Men det som är erbjudande chocken halde det är att vi skulle vara attraktiv att ha vilja släppa hemmater så kött som möjligt att när det har lyse eller ganska att när det har syntra praktiskt nere och det är det så avhåvert i arbetsplatserna och spårningen är att vi som samfälla då vet nog väl kvart vi att vinnan kunde vara karmer om eller haft några vittnar tunga arbetsplats att det sett i outla granska istället för vi då inte i skatt oljevinna har vi ofta varit inne i amt i ska man garanterat ha varit men här är rättliga vittnar tung arbetsplats också för kvinnor bei verkfröingar och järfröingar och
biologer og you name it, vi kunde och sjukvårdsröktarfröingar. Så vi manglar avhåvärd arbetsplats. Alltså vi manglar sån spännande avhåvärd arbetsplats till tejfärs komma till förja till ett ontrant arbetsplats. Det gör det inte och ganska minne i lön och mer i skatt. Konkret. Stefan, kvart det som stycker vi förjon och driver utomlands hvis du ska ge vad ditt bästa bo på det? Jag har alltid Florida över en jätte långa att vi tappar kappingarna, vi tar att vi inte har några läster omstöver i form av läster utboen och jag ser så spjärt som det är och man kunde bli och för ut det tomt agenten här alltid vi tappar kappingarna i en större mån men så det har vi är fyrbonor. Jag vet att det är ganska neckflöjder som kommer skjuta i jöknen uppbyggvingarna till att man har mer lärare till andra färgen så det är ösnö näkra 4 månader och tar ska man inte för små och tog tryck vi redan från landet någon så vi kan lyckas svära på att det är så några kvinnor för landet någon så halt jag gunver hej en öliga och äcklöjning och också samtidigt att kvinnor inte är uppbyggving alltså vi söker folkskolan någon kvinnor klarar sig näck bättre än drunchner ter öliga donaler skolan någon samma mina skolan någon hade kvinnor klarar sig mycket bättre och så är det öliga naturligt att som kvinnor färvojar och ta upp i större mån än män och det har alltid trick vi är nog han största förklarande faktoren och just det vill jag passa. Ja, Herver. Alltså jag har att det är i 2 mån alltså tror inte ni om att bättre uppbyggingar möjligheter så läs att det blir till att vara långkrig för om man ser arma för av land någon eller att man kan ta en uppbygging i förskivskifton till tutning sätter i röda spjärt jag ska lysa sätter någon och du kommer inte ordentlig i kontakt vi så rena och ånder än det som du läser som vi och hvis du läser en uppbyggning här det inte möteskilda så kommer du kanske i samband med en färre så det är inte en om att sätter och är hackre uppbyggningar för en inte häva att läsa omkurva en som man häver i de större bojen och några grannlanden det gör att det är inte lika spännande du upplever i stora mån att ölltun omgangskrets för landet och så ska du arbeta i öliga hash för att finna en ny omgangskrets. Det har tutning och inte om att tunna busia möjliga i berg med du läser i förrjun ett att du kommer hem att ett lockna läster utomlands har tutning. Och så halde jag isne att vi eja vara bättre berg i vinneluvnon men isne i allmänna omsättning och fyrning och så vidare att skapa lästrar relevant lästrarstörv så läs att det så välja läser förrjun beinleis komma eller beinleis vägen kommer i kontakt vi arbetsmarknaden så att det är isen få människor att han matan och skapa så isen möjligheter för att ha mer penning om hända. Och så halde jag det skulle hitta efter att det som är sagt av Björk och Gunvar att vi snackar om fisk och om tunnlar och ölasen hör maskulin virger så är det alltså rutsch möjligheter för att skapa kreativ och vidare när tung större förrjun isen i fiskvinne och älvinne här som kvinnor kanske hade kunnat lockas till. Så jag hade ansökt när vi har väldigt stort fokus på att vi vill ha dessa kvinnorna åter eller vill jag släcka ha det färra land och lunch. Men är det vinnan så som är förslöv? Nej, det har inte. Jag håller att det är en större en större trubbel än att bara vitcha som att nu har vi folka fraflytting. Vi hittar efter två grejer som Erika Hayfield skriver i boken Exit Förjar om Kina fraflytting. Så ser man att eller så skriver han att långt i trätt för någon blir och kvinnor affärer landnad men när man ser utbyggning så nästan så känns som där kunde så får det ur förjon. Och så kan man också är det kanske tror jag att Förjar inte rumar kvinnor ens så där vid rumma mannen. Ja, det har rock ni vita och i halt jag tog er till eisne passe av chatchen hur så skapa vi Förjar till att vara samfälla här kvinnor har hot att vara och här kvinnor trivas och ta kan man säga att vi har ett öla konservativt och maskulint samfälla så vet vi att minnelotar trivas värre till att det passar ut av kassan som samfälla vi sett upp och hos kvinnor är det nästan 30% av förringen i förjon så är det stadväck en minnelot att det kommer till valsbyte och de som tar avgörer så mest är ju att kvinnor trivas värre till vi passar ut av boxarna som typiskt män har sett upp. Ja, Johan, det orsøkene her? Vi er simpelthen for maskulitt samfunnet og
vi tog så mer om männar än kvinnor. Det det som är orsaken till att vi missar kvinnor? Nej, men börjar säga att nu sitter det nog för som är väl uppbyggda och de alla flesta ting här vill utlanda och Lise kan ju fram. Och jag tycker nej vad när att det ankrar att det vill utlanda Lise. I halde att det för utlanda läser sig själv är inte någon skandal. Men Elbrunns han att teifagen till uppbyggnad som det tecknar det kanske inte större till och i följande kom att till. Till står det Björn. Och som Stefan säger, kvinnor vill jag gärna uppbygga sig innanför allt möjligt där som människan gör det. Och jag tycker det att hvis du hyggger etter verkatlan som ble gjort av åkeren 2013 som heter heldre atla fri folka tilflytting. Hon akkurat løyka aktuelle 2025 som var 2013. Og man hyggger etter det her i ulte og atrisning som bok snakke om det er stadig vekk som kunne gjerast. Og mangla sjølvandi enn fjølbrøtta vojar i uppbygging i förrjun och mangla eisni eller campus i förrjun och mangla lästar och utbud till ungdom som det säger eisni tar möjligheter nu man runt vi några ting vi bostaden till missedna så det spår hur ska jag så och så det spår bland annat jag hade det öle viktigt att några eisni för in och i allmänna sektorn as väl till privata och skapa några läreplats. Alltså det snurrar inte bara med magister i hästen läsen. Det snurrar inte med skapa några större, ästen kvinnor relaterade större, som är övervärd och i allmänna sektorn lika väl som det privata. Och det här har jag sakna och nog herrans år i förrjun. Och han har egen satsa på. Så att det är intressant att vara här, ästen tog upp. Elsbeth, och så Ingela. Ja, pura samt. I alltid östnä vid så samfället skulle då bättre att bjöd några tjänster ut för folk är samfra att köpa tjänster från åkon. Vi vet att det folk reser till Island och egen terrorister till Ungarn och tennar och så vidare. Och här och jag vet då bättre att skapa några tjänster till dömes då sådana som är nog känt i samfällan till simulatorn Västervavon att jag vet att det är en stor succé att komma folk alla stanna fra i hemmen och ta komma här få så en skoj och så för att det är teater och lägga några pengar och här är hopen av folk som arbetar här och till så som vi skulle då att skapa några tjänster så lösnar att det blir spännande ja och unga kommer hem efter. Vi skulle huxa sin större än vi gör nu. Ja, absolut. Alltså vi skulle skapa men det är det inte akkurat det som händer att vi börjar missa våra ungdom, de som flyttar gränser, de som vill näka. Hvis vi missa hese falskene, så får vi vet här och vi spelar till att vi får missa det att de kanske har producera några tjänster som andra kunde köpt. Jag har alltid att dessa spårningar är så allvarliga. Jag vet inte i rör utan skilt allvarligt nu. Så allvarligt. Ingela? Nu för next som ja. Alltså för next med det. Ja, för next med det så blir vi grön så blinkar det grönt som är. Jag vet inte vad det betyder. Men ja, jag har alltid att det är ordentligt snällt att lägga trutjar kanningar eller tror fakta samman tar vi snacka om att det är även vid fraflytting och janstöv. Tror att vi tar akkurat en framlöande grund hacktölon som visste att sälja unga kvinnor färra landen och inte och i landen mellan 20 och 25 år. Sätta spårnartation vi kanske kvar vatten när det här vill kvinnor som är i mitten 20 och 25 år. Alltså jag har alltid varit inte mer konfirmerad att jag har spurt mig när jag får få mer batten. Alltså det är kanske en parsa då eller det har vi kanske snacka om en parsa då. Det är ett fakta i hacktölna. Ett annat fakta det är ju att man nu kan politiska meningarna tja folk i landet och här visar sig att unga kvinnor särskilt är de mer virusliberala, är de mer moderna, är de mer progressiva. Samstundes så hade vi ett en kanning, den tredje kanningen som snurrar sig om en huckbord till janstöv. Här som vi också sådär att kvinnor visar att vi har manglande janstöv, men män inte gör det samma måte. Hvis vi lägger tre tingene samman så är det ju omkostväckna eller inlysande eller att det vänder i ödlomfören en trobelöka, nämligen att det är särskilt unga progressiva kvinnor som inte føler sig hemma i förrjun och tog inte är här, nämligen till att mynta det här progressiva samhället som man inte
sucha i framtiden. Hade lägger mig akkurat till det nästa här tog att nu har vi ett citat ur Brettan han 26 augusti i år. Här som med andra landstyrsmävren i Jaunstøv och Malon Lotog, vet man är det nu. Men citatet var det snur sig om att landstyret atlasar att ändurskoa Jaunstøvlåna från 1945. Och ta säger landstyrsmävren så läs och jag citerar. Och så det öliga nekvan spurningar om gossen nekv vi får att det 33 tingen någon vi på. Och tog snurda sig onkusvägna om att vi skulle göra näka som månar och som hjälper. Men det skal eisene være onkusvägna så mycket lute at man får undertøke fyrtøy. Så det er her vid det bare nå. Det vil si det som fikk med at blå rettelig klokk, det skulle være så mycket lute at man får undertøke fyrtøy. Hetta näka som kan få unga kvinnor rennande till förjar en sån hållninger till han lustar nog bara hur stämningen i tingen det var jag kanske inte egentligen uttryck för hans egna personliga hållning men hade stövan i tingen. Det skulle göra så lite som görligt. Ja? Flera händer upp här. Ja, jag har alltid att det säger öliga nekv. Och det säger ju kanske att vissa dessa kvinnor känner sig hemma i förrjun och var i förrjun så att det kanske blir flera löktingar som vill att vi skulle göra större brödingar i Jansolåne. Vi manglar ju, kan man säga, de som sitter upp som är progressiva som inte stora brödingar i Jansolåne och manglar kanske en stor part att vi väljer skans motiverar av allt det in tror jag att de inte följer sig hemma i förrjun. Så sjåan det mesta ju är att ta kvinnor inte kommer efter. Så händer brödingarna nekvis hattne än där borde. Men vad vi föringon och Jaunstøv-lov? Vad är problemet här? Jag hade inte ska spela med det ganska och andra som ska spela som det här men jag har alltid att det är ju en stor trouble att man ser att till dömes kan det gå att män inte kan gå lika högt på Jaunstøv som kvinnor gör. Vi så inte ens nu vi vet inte hur det som finns vi net någon men typiskt till tilltök om Jaunstøve så det nästan bara kvinnor som lustar men här är faktiskt också näck för män i mån till andra tilltag som jag vill till som snukar som Jaunstøve kvinnor går på Jaunstøve men det är inte på samma mata schalt om det omfattar bäge kvinnor och män och det gör ju att brödingar till det bättre gänga näck så. Du får vara god. Du spelar inte mer så svårt för till. Ja, han kan säga du. Tar du höra det citat här om man ska göra så lite som görligt. Nej, det var inte. Alltså nu var jag själv landslagsmästare i Jansson i 8 år så det och runt och så gör någonting att bröta stöna och jag hade själv att det är helt klart att Jansson är en naturlig ting att få på samhällen. Tack det är mycket göra så att det är fria bank för Jansson vi så en lejer och på fria bank alltså. Jag vet inte så kommunen för det är sitter här i runkan kanske se något där. Men och om det ger en insats i de andra sektorn och i den privata sektorn för att Jaunstøv ska vara en naturlig ting. Och så långt som och det sig lastona till jag hade gång nog då det här heter rätta sig nog det kommer nog så kommer gång det. Men hur säger landstyrsmävren så att det ska vara så mycket lite att man får undertöka för loktingen om på att det inte tycker flockar som vill ha så lite i Jaunstøv som möjligt. Alltså men jag tycker tror jag att det här alltså nu så tycker jag att allt samma sätt i loktingen så är det nästan också så läs. Alltså här på de äldste och ekorna. Jag tycker huggborren till det i Jaunstøv är öligen så läs. Fluffy. Alltså med de flesta ja. Stefan, nu är en unge mäver sitter i loktingen. Det är vi Jaunstøv det han tosar om Arko Jagstøv han säger det ska vara så lite som gör det eller det hinner som sitter så inne där. Ja, med vad kvätt är Jaunstøv? Kvätt är Jaunstøv? Jag har alltid till något väl definiera som vi har ganska låpnas det och definiera vad Jaunstøv är och så pojkar man efter att ni säger till det svipa Jaunstøv. Det är problem. Det är problem. Jag tycker att han vill lägga en Arko Jagstøv för hälsa till att folk må först plats hamna vad Jaunstøv är vad hotet innebär och så kan man räkna att smuja en lov utfrån. Men det är skämt vad Jaunstøv är. Jaunstøv nämnde samt Jaunstøv nämnde för ut och säger att vi ska fria fostertök i förr. Det är en rättligt stor parst av landet som hoppar det av. Är det Jaunstøv? Är det verkligen Jaunstøv? Ja, men så kommer det inte plats hamna Jaunstøv. Hvis en fri fostertøk like Jaunstøv, så blir det ikke samt Jaunstøv. Og jeg lyser loven i jøkken fra 94,
Beina borster at la mismon vekna Kina, taler godt, ans møvløykar til utbyggving og så framvis, taler øyla godt, som løn for samme arbeid, men så får Janstøv nevnten ut og sier, vi skal fria fostertøker for å få Janstøv før. Så hoppar kjetan av, og så bløver det alt samt. Men altså, hvis det ikke var ui, så hei du kunne under vi alle møvlig og Janstøv avtøkken? Så at vi kom til noen holdt, så er man kom nek nærlig av øren ting, skulle vi ta kvoter eller ikke? Det det også alt av meninger om hva ligger i Janstøv, møvløyker, eller skal alt være trusje som framvis. Men da man sier at fri fostertøker lik ved Janstøv, så hoppar kjetan av. Fullstendig. Ja, Ingelin? Hva det som gjør at jeg kan bli på veien? Det jo nemlig maskin. Det vil si at så langt som jeg ikke slipper bestemme så langt som jeg ikke slipper bestemme om min egen kropp, så det menn og kvinner ikke Janstødla i førgen. Ta det sagt, så det som sagt nu at Janstøva så rævlig fluffy, men det som, jeg halte det var Johan Dahl som sier det, men altså Janstøva jo ekstremt konkret. Og jeg halte ikke at problemet at vi ikke vet hva vi skulle gjøre. Så jeg halte mer av problemet at hvis vi titter etter hver det som særlig teker avgjørende, og det jo i større mån kanskje eldre folk, og det i større mån kanskje menn, eller ikke kanskje, det da vi titter etter de avgjørende valgene i førjen, da det snur seg om politisk, men også da det snur seg om hver virene i samfunnet, og kan lytte. Samstundes så vet vi jo også til at ta kvinner i middelen 30-44 år, så arbeider der først timer om vikene av London og Ølenten arbeidet. Vi vet at ta kvinner færre i barsel, som i mest av måneden ligger til kvinnerne i det, så misser det om det 40% i inntøk. Og jeg har alltid ikke at problemet at vi ikke vita hva vi skulle gjøre vis tingene. Jeg halte mer av problemet at vi og bepparad fire Janstøv og avtøkken. Og det ganske særlig her problemet ligger. Og det hanker jo i atter skjema vis ned. Hver det ganske der. Og det særlig unge kvinner som tar låter fettelig til. Det særlig unge kvinner som føler at det fluffy firebrikte som Janstøv eller manglande Janstøv Og i hese kvinnerne ikke i landet noen, jeg minner at det samfunnet som man vil heve frem etter, så blir det et problem. Bjarne, hvor vi så bensjen fire at ta seg om Janstøve? Og hvor skulle vi gjøre så lite som gjør for å få noe godkjent om Janstøve? Alltså jag halte att man må virkänna att det imiske utgångsstöd för vad man helt Janstøv eller Janrattor. Alltså ofta känns det som om att det något som engagerar sig i Janstøv mål som har en avsafärtan om att det mest det ideella Janstøvan och som man lever ner till det här några definitioner. Ja? Alltså kan ju för ölen ekvers samt om att man ska ha en systempolitik som säger att allt skulle ha Janbjörnsakon till hälsotjänster, Janbjörnsakon till utbyggving, veitingar som ger att tar naturlig månader av Kina inte en avgörande faktor i hur avgjort att ta lönen till allt samt om. Ja? Men så blir det, ska man göra politisk avtök för att främja att sitta lukka nekvar menn som kvinner i nevnton og kvoter og øyramersing av varsel og forskjellsvaret, det vi det osamt om. Altså, da må man bare si at vi det osamt. Og det folk selv at å si jeg halde etter. Det et uttrykk for at hvis du ikke helder just etter, så det ikke for Janstøv. Så vi må rista til av og ha noen mer ærlige samråd om hva vi vilja vi Janstøv, og ikke ta oss som om her som halder etter, og så det de som takker feil. Men man også bensje for kvoten, altså man snakker om at det kvoten, og så altså man bensje for kvoten, ja, man osamt om det rette løgnet genka. Ja. Men till dömes tar man då så väldömer till dömes tar man inte bench för kvoten. Ja men det skulle vara väldömer till dömes. Nej. Elsbeth, kvui held du att landstyrsmäveren säger till att vi skulle ha så lite detta brödingarna skulle vara så lutlar som görligt. Jag kan tillföra att Siri Stenberg säger det som en sending, jag minns inte akkurat citatet, men hon säger hon har självdan varit så utskälta, att det finns sådana motstøve som hon tåsar om Janstøve. Hva det som dette her sier om oss?
Ja, nu nevnte Inge Løyn at man bensje for Janstøv, og de som har fyllt oss ikke ved mer, de vet at de ikke bensje for Nøkron, og helst bensje for Janstøv, og jeg halte til at vi skulle kjempe som vi kvinner og menn, Johan, skulle kjempe som ølver av skå for å få Janstøv. Det ble slett ikke til at døtrene til åkken ikke skulle ha samme rettender som menn. Selv om det skulle det til. Og vi skulle køre kanskje eike inn nå, som jeg har nevnt nå, å få noen attraktiv arbeid til disse vel utboende kvinnerne, selv om det skulle vi til. Men det er alt som jeg har hukset med lykke sagt, det er det, da man snakker om Janstøv, og I løtene det så løsende, Janstøv loven sier at det skal hjelpe til kvinner og mann. Og det er virkelig at vi får at halte at Janstøven loven være med til kvinner og mann, at vi ikke takker noe annet enn ui. Og nå skal jeg si at det kan kvui. Til at vi bensje for hvis vi takker noe annet enn ui, så Janstøvene, så drukner vi kvinner nye etter atter. Vi lette oss halte fast ui hesten her at vi kjemper for at kvinner skulle så med rettender. Så jeg tar virka for mer hver affär ett minor. Vi får komma centrum på vannskorpna, ja, men så ska också annat som vi kvinnor skulle kämpa för. Nej, inte bench för Janstøv. Vi skulle börja som ulver att gå samma vid mannen. Men det vi också om du säger att vi kvinnor skulle ha samma rätten till som män. Men kvar skulle vi så sitta in, alltså kvar har du idé att förska kvinnor inte ha samma rätten som män. Kvar skulle vi så sitta in av Janstøv och Ja, I börjar vi att nämna det här, tar vi snacka och vi har varit tar vi snackar om vinnarna så är det nog så maskulint inrätta. Och vi såg nämnde på en av om utcyklar nämnde sjömannafradrag och lärningar och så vidare men det kommer till hälsoräktare så kommer man onka vi kommer än och här var vi några fradrag till tej som stannar en fläkavirke och skära. Nej, det har vi helt inte. Det som är också om det är att det ska vara med och så som ska säga med föringar förjar det är möjligt och det gör inte vi kvinnor vi det bra att koncentrera i jakten då. Jag vill säga man kan färra in synte mer och så här fradragtar skipanar och fyrmånader skipanar ut i allmänna sektorn och huxa synte mer om kvinnor här. Att det är bara en pastor och så menar jag ösen att vi skulle inrätta samhället till några spännande jobb till så falskna så kvinnorna som är utland det blir till att vi missar så flotta kvinnorna och då är jag familj och jag barn och allt möjligt och så stannar vi till för som några nisser då vi inte klar makta att bjuda en jobb det blir stil Herver och så Johan Hallslott. Ja, tror jag också att utan att lägga landstingsman någon en mening att vad han säger så är det ganska uttals källspett som eisen ligger i tror man snackar om så lite som gör det man ska inte snicka som andra än kvinnor och män och I halta att vi snackar om Janstøv eisen Janstøv för kvinnor som att det inte märka att Onner minuter böcker inte eisne hava eller vi inte eisne bara för Janstøv för dig och det har minuter böcker eisne så jag alltid att det 80 eisne kunna vara vi en Janstøv low tar vi hit efter till dömes nämnda säsong och I både privat och det allmänna så jag vet att män vi marlodan och det är ju helt inte underligt så det också med att kvinnor har ska strutsa att få möjlighet till att låta och I politiska visioner att släppa arbeta att släppa att vara virkna I samhället och som män så det är märkligt att han länge på den här kvinnor inte har haft möjlighet till det hon blir inte väck hvis vi inte styrer det. Så vi måste styra det hvis hon ska bli väck next show där igen. Jag hade man säger hvis vi inte gör kvoter, hvis vi inte politiskt gör attryck för att få Janstøv och till döms allmän säsong ta det kommer till lön och så vidare så täckta minst 100 år vi kommer här till. Så vi nöjas att styra, vi nöjas att bruka några ampo och här är kvoter ett ampo som rycker att det är inte för att vi tvingar Janstøv att ta händer annars skulle vi kusse på igen 100 år. Ja. Johan. Vinnerstrukturen för ger sjön till att det är mer män och som vinner än kvinnor. Men vi så hyggligt att allmänna sektorn för ju. Vi så hyggligt att första sektorn för ju. Vi så hyggligt att tredje sektorn för ju. Vi så hyggligt att Jalstone. Till kvinnor som lejer till jobben. Allmänna stone. Och i raun. Till att kvinnor har funnits för några supergård uppbyggingar som det här nu och som det kommer fram att det här var ger till hade jag kvinnor I nog större mån män etter håndene, kommer sitte og at han må tunke sessen samfunnet. Det gjør det. Tidskene, Ferjebanka, man kan finne det her, Helsemalerøye, Kjellstovan,
Men det framvis store minnelåtiga kvinnor som sitter i leirassession och till dem Ja, men och vad så att det är som jag säger blir vi vinner så torrun för en är så la satt över att han husen som gräva 11 fiskvinna och stora mån här män och ta med vinnen. Men det är sagt så där kommer en annan part in till vinnare och det är granskning och männing och utveckling. Alltså hälso stadsområdena. Här är rikva gånger för som kommer in. Så jag tycker att det är en spårning om att tojen är sliter något ting. Nog så shorthaldige. Och jag hade inte man ska vara så elegant för akkurat som jag stod att det inte för att rätta upp i toj. Men folk har också gått allt av tojene, men som Herver säger skulle vi ästen som ett antak för att få kvinnor heim til Førja og av verande her, skulle vi fære inn vi noen større anbånd til dem, som vi kvoten til dem. Det er spørninger om kvoter, det vil du ikke si det, men jeg tykker det er viktig at kvinnerne har til ubyngar som å kunne bruke for dem først og fremst. Innenfor fiskevinn i alvinn og til vinnene som vitan at hun kan i samband med tannparst. Så finner nok rett og men du er nødt til tutjar etter tøyene, så er det helt annerledes ut for dem. Ända gör det. Vi tycker att vi får helt stort nu att gärna runt det här som du vet att du ska ta steg Bjarne nu och lite löte. Vi att läsa få onkel kunde för Olivia Spirium, men jag kunde också mer finche tyckon helt stort att kommer vi tycker det bästa boy och på lossen så läs att vi varvaita flere av oss nere folkene i Førjon og kanskje særlig rett på kvinnorna. Hvordan får vi kvinnorna at være verande i Førjon og hvordan varvaita vi okkar unge folk her i Førjon? Ingelin? Ja, tack. Helt stort. Nu skulle Luika gärna pickla vimersing till det som Jan Dahl säger vi uppbyggvingar och arbetsmarknaden någon pura rätt att det är vi tar uppbyggvingar som manglar men vi manglar så visst lösningen nu fick vi några hackt hålla på talven här och det visste sig ju i allt av 600 innanför det så välfärdsrörelsen som kvinnor har uppbyggvingar som vi då bruk för det här så det är inte toja störv inte till dessa kvinnor som inte komma hem efter och vi tar bruk för det här och ösni heter vi och så kommer in att det som du har spurt om hur får fler kvinnor eller folk och ung folk i hela tiden att komma efter eller att vara verande i Førjon och komma efter. Här har alltid att det snurrar sig först och främst om vi ser grundläggande omstående att jag har folk näka bigfoy som till aptala och ösne att geva till vi vidare ösne till dem att anligar kvinnor vi bött någon ösne en relativt stor bulkor som ströjes är vi gärna rättvisare fyra tej och ösne att vi som var inne jag på inte Janne vi är som så välfärds någon vi får trycka och välfärdstjänster då är så långt som och välfärdstjänster vi ser och välfärdstjänster börja smultra så ger och samfälla ösne till vi tar kvinnorna vi har hemma och män för alla arbets och så missar vi en mer av sån ambitiösa kvinnor som kanske inte kommer hem att till för Ja. Bjarne, du är bästa på och på att få folk att vara här i Førjon, eller så att vi inte missar dig. Folk som hållt eller kvinnor? Kvinnor, säger jag. Alltså jag alltid att det snurrar sig om att göra några sociala arbete. Alltså vi har lömmes just några initiativ innanför drevsrätten som jag alltid väljer kvinnor också väl. Och jag var nu just när man för att kunna samtidigt och jag fosterkullo. Jag har alltid att det snurrar sig om några av de tingene som ösning kallt andra för män. Som inte nämner bostäder till att göra tjejbjörskna störskar i Førjon. Till att skapa några vinner som är intressanta för kvinnor. Alltså bara till att få kvinnor in i de traditionella störna som vi har. Bara fiskvinn och älvvinn och annat. Det är då det är vad som män. Men också skapa några här som till en större AH. Det är bara statistiskt jag visar jag vara större AH. Som till döms i tjänstevinn, affärvinn och så där. Det är alltid viktigt. Alltså nu är väl om ett år. Ja. Cirka. Hva forstår jeg gjøre helt konkret for at gjøre det bedre til kvinnerne av i Førjon? Alltså det som vi har gjort till med landa vid Bötten Barselskipan och här alla man har gjort mer. För jag får att det unga största Førjon inte först där och helt läsa sessionen så alla vill hacka läsarstolen. Jag hade ju ösnä vi skulle sen bättre ha en mer ambitiös vinnarpolitik så vi får några nya vinnare på köra.
Så är det en ting och vi har inte gjort en större skatteomläggning kanske vi tar upp pengar från manligt dominerande större och gör en skatteomläggning så är kvinnor och sen finns gå och annat och det är annars något som fackavflocken är harsta som var inte kvärt. Så vi har gjort några ting och vi får göra något rätt. Aspett, kvart du to ordentligt viktigt att få just för att bryta här hacktullene till det bättre. Ja. Jag lukar fortälja att det var i hybrid någon för slängskjane, det var en rastavn och här man ösen tåsa om smaj stöjne. Så fortalte nämligen Hattla forskvinna Jansstøvnevnten at det var noen ung folk i halte av Norrland som tar sånne kvever, men så ble det sett sammen. Hva skal vi gjøre? Kom vi noen favn årene og slå året eller også. Og de kom til det, altså de unge, de kom til det, small town, big life. Och är alltid det här vi skulle få oss några volymer in i det samhället som möjligt. Själva det till bostäder, alltså det är ett måste, grundläggande det är ett måste att det släpper bygga för själva. Jag var 20, men så flott jag hemma till mamma eller. I monte ja. Det har inte redan stått lätt. Och så är det här vid att vi alltså i måste få ta vi måste få oss unge fram som det är nämnt några för det som kunde bjuda samhällen av. Och ta vi sagt ja det är nästan att arbete en kvinna kan göra. Se mer åt arbete en kvinna inte kan göra. Jag tror inte så att det är det att bära ett tungt ja så hem har vi männer och joystick och så för upp efter. Alltså ett så inte åt arbete en kvinna inte kan göra det. Själv är lackra till kvinna är halt inte att stay att för näkra. Men kvar förstod efter att göra aspekt du stilla var sagt hans uppåt till nästa väl. Alltså kvar förstod efter att göra som kan böta om hela tullna. Jag hoppas det helt det kan väl stå här men ja det kan säga att du stillar upp. Ja, alltså det som jag har nämnt det här några för att vi måste få mer attraktivt arbete till jag har sagt till de unga både män och kvinnor oljelöjting alltså oljan är på vid gränserna eller en marsch till Japan och hvis vi får igång det ska inte räcka till så är man ser hur man kan gång vi oljelöjting kvinnor nej du ska inte glömma att det här är näck för arbete till jag vet inte kostar folk bäge och äkta och andra vi så till åtta tog men man måste göra bostäder med till andra självante fråskapet till campus är näck för färdigt. Stefan, kvart förstå att arbeta fyra alltså att för få ganska sälja kvinnor att vara verande i förrjun. Ja. Alltså det ser ut som vi är samt om att vi måste ta kappingen upp i andra land att det kommer till uppbygging och annat så det här är spelar vi challenge vi med flotchen och så för vi att stanna vi är att en mäver och en kvinna och att också janspolitiker man viska ut från häson det är pur rätt som ett spel med sätt så ska jag är att gör långt över allt möjligt annat driver på i och ta gånger till kvinna och stora mån och ta för det östen ger i förjon och är halt att är det gott agna för kvinnor till förjar. Ja, det var alltid redan några kvinnor som avhör att det här för renna kapp så renna där kapp mot en kvinna det här för svimma där mot en kvinna och att här skulle söka en arbetsplats ja men så är det män och kvinnor man fälls till och inte 100 andra ting. Det är alltid rätt att vi kommer till för en kvinna och jag alltid ösnat att jag alltid ösnat kvinnan blir utsatt för rättland ekon harskape helt otroligt ekon harskape i hemmen och annetnon och tog jag just neck på problem när vi aken annetnon pornografi och så framvis här lojer kvinnan och i stora mån och i förjon och kring Gatlanheimen så det är ting som är för allt att arbeta för. Herver Jag också vill säga till Elspeth att och unga och tar bötten och barnabönt ska se henne livliga framtid så till alltid släta oljerna lite. Jag halte att det är ölen ting som ska göras. Bjarne Karlsson har visst jag som ting som vi har gjort barsskiparna bättre och det halte jag att vi skulle göra en bättre vi arbetar vi göra en flexibla barskipar så att du kan bära barsel och arbeta helt eller i en brödje så att du kan svarva det tillknutet till arbetsplats så att det helt inte blir en spurningar om familjeliv och karriär. Vad är viktigt från nu av? Ja, det är viktigt. Så alltid det är viktigt att vi sätter färre att bygga bostäder till de som vill läsa för. Och nu har vi landförlagt inte i kommande vecka äntligen samtidigt att göra ägargar till läsare och bostäder. Det är alltid ordentligt gott. Jag har alltid ägst att jag kan huxa jag inte smarre anton som till döms att vi har en tomhus. Det kan jag ägst blå till kollektiv, läsare kollektiv för jag unga så släpper man undan att bygga stora blockar eller just nekva i tamon stånden och så vidare som vi har så kan man täcka hus och göra det till
kollektiv, det mycket honalt att bygga kollektivet, det har vi kursrönt där nere i förrjun. Så halt jag vid eia att Hvor man hör man ikke gjørst til langt? Hvor man har tid nu har ditt sitt i flere år? Hvor har du ikke gjørst til langt? Gjørst flere lesere og bor? Jag tror inte vi om att vi tar inte mäkna att litt uppgåvan att det kommer till att få fler bostäder som är till att jalta. Vi har just eller nekvar brödingar att det snurrar sig om till dömes bostäder som står och om ting som har vi bostäder att göra, men vi må bara asanna att det är extremt dåligt att bytja lötnet att göra isne att priserna är öliga högre. Tror jag vet med andra isne ska du upp att vi äga kunna göra beinleis uilöver atlan och bostäder politiken så läs vi det vill att pressa priserna ner av allmänna bostäder så att folk har möjlighet att sätta bygga för. Johan, kvart hade du är det viktigaste för just för att vända gångna? Ja, det allra viktigaste det är att de folk som har kommit hem till är inte stök eller det är barnfamiljer här var gång till utboarfaciliteter till de kommer hem. Och det hade ju också här var skilda till bara som politiker och som kommuner och som privata aktörer att trycka att man kan få och nu när det är så små i inte där bitcha ja. Det var ju inte det som var granningar som gjorde att utboar faciliteter på 4-5 kvadratmeter till det som folk eisen stök har att betala. Och det här man får hitta på så hade det viktigt att man har ett rumligt samtidigt. Här det plats för ull. Vi menar ull. Det är väldigt viktigt. Och att man uppbygger sig till så att till uppbyggarna som vi har gjort det här är ju avhör där. Särskilt vi äter till kvästur du kan få i följen och för att du kan männa i följen. Och så själva ska du låta de kreativa krafterna få möjlighet för att kunna fungera resten. Och så kan ni inte låta vara vi att spyrja. En spurt ju Janne och ta vara det här vi tunneln till dömes. Vi har lättare vi att lägga pengar i tunnlar än i åkara unga folk och kanske särskilt kvinnor. Skulle vi bröta till räffästingarna till dömes? Nu ska jag släcka nämna Soria-tunneln här i Dröver. Jag tackar så gott. Men här pengarna blir bättre farner i bostäder och lästrar omkvarve. Nu har man alltså brukt eller lite miljarder bostäder och det är så att det inte till kända gott. Så det är här utla för aldrig. Jag tycker det är viktigt att man räffäster tingen i ortlot att man får ett time on faciliteten som ber till att bitcha som nämnde Janne smärre bostäder för folk som kommer hem. Och det så sjön kommer hem och sälta upp under i den hus till och alla köpa sina dörrar men det tar de efter. Och så måste anse efter en örn isnäldigt det snackar med det vi bostein. Det tar du för in vid allmänna pengar och ärliga kappingar för. Det är alltså rimligt relevant. Och en samfälla. Ja, hade ett annat chat där. Men rimlighet och uppbygga möjligheter till stöd som kan få oss i förjon och man skapar faciliteter byggva här och ansikta möjligheter så det till. Ja, till rättla pris som vi om här borde. Vi får att runt av till vi det tog men jag kunde också med så anker häver ankran spårning eller vi machine så är det välkommen att spyrja. Ja. Här får tvär händer upp. Kunde komma bara iver här på. Hej, ja. Ja, nu har vi tagit en om att vi next fokus på kvinnor och på kvinnostörv. Ja, och kvinnostörv var någonting här med det. Och jag syns det är vänta som spårningen hött någon där. Elspeth säger till dem att det är inte som en kvinna inte kan. Men jag alldeles omvänt att det är inte som en människa kan. Här man tar som kanske till att här är mangel på den här störv som manglar arbetsfolk och göra. Här man tar det om att kvinnor må komma och täcka och större ner på den här. Men män kunde ju också gå täcka större ner på den här. Allt som är ösnen för omsorgen och vi är här av män akkurat gå möjligheter uppbygga sig och är och färd in till öken ner på den här. Och jag också pär lums om till att man kanske ska göra mer fyra att bråda vid den kinsnormativiteten i samhället och kanske utbygga folk ösnen i folkskolan någonting. Moira på hur kunde vi lära oss att män kunde också gå till omsorgsarbete så där vi också igen så här på när så läs att kanske är också på ut och när man lär sig också att bliva jag vet Moira sucha för henne så inte ser ja och har varit spårningar hade här vi att
at man skal lære menn kanskje at du kan godt ta noen kvinnestørv, at vi ikke er så stuvrent til at det snur seg om hva det kinn kan arbeide vi. Det var onkel Håvi Mia, ikke Lund? Ja, jeg halte nemlig at det var interessant å begynne å snakke om uppbyggingar til kvinner. Vi skulle rafeste uppbyggingar til kvinner. Jeg halte det var Johnny Groten som sier det, Tullia her det. Og jeg har jo nemlig også nytt til at sette spørsmål til vi akkurat det, at vi sørger at vi får et mer socialt oppdelt liv, også i midten okkara bøden, her som dronjer skjelja saunast et sted, og jenter skjelja saunast et annet sted. Og her er man en øyla større arbeid i at gjøre seg omakt at det kommer til okkara bøden, og nemlig øyne å få seg jaunstøvna inn i hoksanna at det kommer til begge av det stånden og øyne i folkeskolen, og at det støyne som man og så er man nemlig røyner å bråta viser kinsnormer og røyner at gjeva ødlom møvlega til at utdunna sitt liv så er som man ikke ser, og til dømes at det ikke kommer for at det at du gjerne vil ta en uppbygging innanfor nomsfrøye til års mannfolk eller innanfor sjukrøkterfrøye eller også anna som man veldig ofta bare spesifikt kallar størv til kvinner eller uppbyggingar til kvinner. Det borde jo være uppbyggingar til Asbeth, du vil det markere vi mest her vi. Ja, skulle vi ja, jeg skal si at bøyna vi pura samt vidt der og at menn kunne øyne det samme. Det er bare, jeg følte meg ikke provokere enn til at det ble sagt at kvinner kunne nesten alt. Nei, vi kunne alt. Og da kunne menn øyne. Og spørninger øyne. Jeg skulle ikke komme fra jeg kallet det kvinnearbeid. Vi kunne være alle stedene, arbeid. Og jeg halte øyne at vi skulle begynne i Batnagern, i min mening, at bare slippe spille vi akkurat det som det er. Det er pjør ikke endelig dronje vi biler og jenter vi dukker. Jeg minnes bare litt av sove. Jeg minnes at jeg var spajenta, så var det at jeg ville ikke spille dukker, det er helt knappt stått litt, men det skulle jeg så, og bare må ta raser av baner, og ta biler og alt dette her. Men så, øynefør, så ikke en politibona som var til sølv i Alfa Bokhandel, og jeg var pura vekk i noen. Men pleier man ikke mer, hun var så mye at jeg fikk. Og jeg så bløys på politiet, og bare må han løy meg i flikkvar over alle tøyna og han ble pilot. Altså påskarpen kommer let bøttene slippe til vilja. Hvis vi omsorgen kommer perler, leta, hva skal vi, man sier kunstnere, 17 livene til et eller annet. Jeg halte vi skulle begynne holdt her. Ja. Skal du begynne, Mank? Her Meira, vi merker her. Jo, takk. Paul Gjerstam, først og fremst takk for åreskiftet. Jeg husker til at samfunnslige, så ja, på en del så halte jeg at menn hoksa sin nyrande først og fremst som kvinner, men nøysene om i minnlådabalkar. Jeg halte flest av hun kjenner til, eller i en messengerbalkje som her åreskiftet møtvis kvinner kan være øyla nyrande. Jeg husker nemlig om til han hukkboren som vi som menn har møtvis kvinner, eller møtvis minnlådabalkar. Det nega oppskott om hvordan han hukkboren kan brøytas mittel mannfolk om kvinner eller minnlådar? Ja. Hur hur svär på hata. Hur kan man bröta hukkboren om minnlådar, alltså och ta tåse, man tåsar på om minnlådar på. Johan? Ja, det är gement uppträdelse, alltså till föräldrarna som jag lyckas som från Badsbani och få sina bötterna skilja till att bara parter lyckas nog vara och vara världsätter och man inte står ner om en annan människa generellt sett. Det vill inte bara vara. Men är hervligare än det här men är mer brutala du vet och då är man gott att vara så mer brutala kanske ösn i göra väl ja och till några låst alltså och det var gott att några blöta men jag tycker till vi man med button och ösn i Batnagern till att respektera och sätta pris på bara parter i lugna värld till det som är. Jag hade att uppträdelse av bötten har öle sån tutning för hur vi blir som vuxen. Minst tar jag läsa sätsen och så skriver jag en också stor uppgave om jämställdhet kvinnor och män i förjon. Här är
läst rättliga nekva amerikanska granskning om uppträdelse av genton och dronchen i badnagörn och dagstonon och här var det grattation som Jack Atter i granskningen av kvinnor som granskade gentro och droncher flyr alltså i nekvar här man sa att gentorna blev bittnar tjejfärnar oftare än droncher av att stittlar visst larma och att sätta sig ner det var en kläm som man inte kunde basta stå i men dronchen stoppade som att basta så på Europa där så kommer ut vi tog som tar hött på hjärta men kvinnor blev legenderna blev bittna om att tia och till halvdje kanske är näka som så vill lagt i gentle droncher som kommer vi och så vet ju män är mer brutaler än kvinnor där kanske sloppnar över det här är vissa kvinnor där så vill det kanske inte se så positivt på som vissa män är det i halvdje det var så en tutning inte bara för kvinnor men att särskilt för papper är att tarvisa såna bottnon att janstöva häver tutning att vi tutningar man vill kvinnor att man snackar ordentligt vis under medmänniskor tror att det är inte bara för kvinnorna att och mammon att bottnon ska få uppträdelse samtidigt. Det vill säga pappan du skulle mer av banan. Ja. Ja. Okej, och så kommer den sista vimerstingen och spurningen här till att vi får runda av nu. Ja, den sista till att pressa på. Jakob Eli är här till mamma må inne vid Jansson. Och så har man lära flan. Vi må ha ett samfälla som nog har för rötter vi. Jag åkte tölen vi börjar vid tölen helt i norska. Att har man som retreat vi är 45 är och omlöj trutjo mannen inte för. Hej till vi ett arbete samfälla vi så det för. Och det som mer än män som inte är färgen är kvinnor inte är färgen. Jag håller det till 80% och 32%. Så hej det här är en flott omgång kan vi. Och i folkhögskolan är det 80% män i lötene. Till alla delar. Hur det är avskan. Och vi ser i flokken jokken och flest dronjer. Vad märker det? Landsrönden, frafragarrönden. Här är det dronjer vi ontlåta men ständigt sig och i karaktärer som ger räckning till vojer. Så är det också några forskjellig vidskift i och det savnar som jag om åt. Jag är fein om inte några skilda och kvinnor förger. Men jag som är glad för att inte några skilda och män till förger som är 23 och 25 och 22. Då tror jag vi är en sån arbetskänning som har alltid 2 år. Så tack för det gott tilltak. Men det är gott att finns alla vinklar när vi manglar ung i färgen och vi manglar omstöver till att leva som unger i färgen. Vi har till hjälp med tog stand här i panelen. Ja, tack för att vi märker. Är det onkel som är vi märker det? Vi manglar. Vi skulle nästan minnas till att vi manglar männen. Ja, Johan. Okej. Tack för jag vill. Det var relevant och intressant. Och jag hade till öl området att också skapa det samfället som ger till att det hovalta ver här bara för kvinnor och män. Och att man skapar några möjligheter att leva och vinna och virka som ger det intressant att bygga inte bara i havn men alla sådana runt om i landet. Och jag hade själv till att med andra innanför tuttfag, innanför lärarrödje och innanför pedagogerna som jag sitter här i morgon. Här borde det kanske vara kanske Marianstad. Jag tycker inte det. Jag vet inte hur stölden så gjort med lärare, manliga och kvinnliga lärare och manliga och kvinnliga pedagoger. Men jag kan huska mig här är så skala här och man rätt upp öppna ögonen. Och vi tycker att det är till de fjärde vinnaren som kom från 14 och framåt. Hon hävrar så brött något tänker för ju. Inte bara vi hukbor men även vi är ung folk. Här finns ju era möjligheter att virka och även kvinnor att virka och i alla månader just nu vi står under för tamparten till öch. Det är gott och jag hade av och till. Ja, Stefan och så Angelin. Nej, jag husker det var så öl när kom så snack procent av mannen och kvinnor är efter Danmark och innanlands tar så vet om procenter här och det tycker man att när att allt ska vara trusch vi det inte en politisk alltså vi tar ju en mening om med flashnon för förra kanten mer ska passa nu eller förra kanten kvinnor ska passa men det är bara en äcklöjning att Kina är i mest sätt så här man biologiskt och umial välja rättla i mest. Då tycker vi alltid kommer så tendenser som två lösen till från öron.
Jag har alltid inte vi kunde arbeta fram emot en halvtrus. Men skulle vi røyne at edja, som onker nevnte i Arlen, skulle vi røyne at edja genton og dranjon til at det skal ikke være så øyelige kinsbaseret, traditionellt kinsbaseret leiketøy til dømes til spela vi så leis at man edja kvinnen og meira til å teka mannfolkastørv og mannen til å teka konfolkastørv. Yes, och man ska etcha då ett litet att inte man ska få att göra till förrän. Alltså man tycker vi att vi öll häva imska dreamar och gaver i borre och chamannen drev det ofta en väg jag finner ofta en väg och det förda övervikt. Det man kan inte köra folk i en kassa men du har snarare tendenser som jag tycker vi öller inte att sätta sig upp emot. Ja, tack för och Angela. Ja, nej till det vi maskinerna till för att nu akkurat detta till det snuse om fraflytting och janstöv och sälja visst att det manglar ett kvinnlig underskott som vi ju har. Men till pura rätt att fraflyttingen handlar ju om unga hela tiden som vi manglar och här är det viktigaste ju att vi får eller ja, tack över hötte och att man räfäster sig uppbyggningarna, att man gör det livligt att kunna vara här. Och man har mer romande samfället hela tiden. Men jag har alltid till så vi människorna som är Paul Kerstan, vi köper inte Janne, vi är som vi är någon härlig tona kanske sälja tja mannen eller unga mannen här alltid att man kan ge ett sort konkret då här som man kanske ska arma sig och ställa arma skriva och ska man huxa om hur det ser ut i en grön som är ute på internet nu att du har sagt detta hur ser det hej du kunna stå inne för du visst det blir plastra ut om allt samfällaskedje att det är ganska gott att lägga sig Sarah Jama samman vid tog generella hukborn till vi medmänsklighet i för kvarnör. Elsebeth, helt stort av imaging så runt idag. Ja, tack. Mycket för helt stort. Jag ska bara säga till forman lärarfällan att jag alltid att jag säger på ena vägen vi tar bruk för baven kinon här i samhällen att få det hem. Självan skulle vi ta. Vi ska så sprutland och gott samhälle som du hör på till och heter vi drönchabotten att det är mer särskola spårningen är nej. Låt mig se på tammata han säger att annorlunda. Låt drönche vara dröncher och jenter. Tack för det. Ja. Så får jag säga tack för det. Onkel måtte asta och Ørstøy, men tack för det Elsebeth Mercedes, Gunnar Støtter, Johan Dahl, Inge Lund Didriksen Strøm, Herver Poststøtter, Bjarne Karlsson Pedersen och Stefan Klein Poulsen. Jag vill göra dem en klapp. Nu blev åraskiftet ett synder långre än så är det stå av på pyrnon, men till nu akkurat höra utårstøyntene nu man har lite löten. Stora tack för det. Hetta var rastavnan för det. Vana att det hade finche ankra inspiration. Vi blåste till tjatje. Tack för det. Jag ska tacka vägna Janstövenenterna. Tack för det.